Ja, det behöver vara klart för start. Venla i Borgo är nu då första stafetten ut här. Jukola sedan senare herrarna under kvällen. Och vi har ju nog verkligen att se fram emot intressanta tävlingar här idag. Förutom att terrängen kommer att bjuda på utmaningar så bjuder nog vädret idag också på enorma utmaningar. Det gäller nog att vara väl utrustad när man ger sig ut i terrängen idag. Varmt är det, 28 grader. Och jag var i morse och lite försökte hitta kontrollen. Jag kan säga efter några kontroller så rann bara svetten av mig. Och då ska vi räkna med att damerna nu har en 30-40 minuter kvar i skogen. Jo, det räcker med värmen idag så att säga, men kanske någon grad svalare än igår. Lite grann fläktar det på de där öppna platserna. Så. Lite för stunden kan man få några sekunders svalka, men det är nog inte många sekunder i gången. 1549 lag finns på startsträcket när Venlarna snart ska ge sig iväg. Det betyder att det är nästan 6200 löpare som ska ut i terrängen här i Venla-stafetten. 45 gången Venlorna löper sin egen stafett i Jukola-sammanhang. Och tittar vi lite på förhandsfavoriter så är det ju nog kanske i alla fall som så att de där största förhandsfavoriterna inte kommer från Finland i år. Nej, som vi var inne på i studion så det där, ja, jag tycker att Stora Tuna och IFK Göteborg sticker ut bland mängden, men det är klart det ska göras också, och det kommer att bli en intressant stafett, en mosaik av olika terrängtyper och olika slags utmaningar som löparna ställs emot. Så visst är det såklart, som alltid, mycket som kan hända. Och det här är ju terräng som för det mesta är så att säga ödemarksterräng. Det finns inga stigar egentligen att tala om här, förutom lite djurstigar. Så att de hållpunkterna är ganska få. Dessutom är det väldigt stenig terräng. Att det kan vara svårt också att veta riktigt exakt vilken sten man är på. Absolut. Och där ger sig damerna iväg ut i terrängen. 1549 lag alltså springer iväg här i starten. Det kommer nog att bli lite trångt här under det första kanske 600-700 metrarna som den här inledningen är innan man kommer till K-punkten och den egentliga orienteringen börjar. Som ni ser så dammar det ordentligt här när det där jorden ger sig iväg mot startpunkten, K-punkten. Det är kruttorrt i skogen. Vi har haft en period av torka och det gör ju nog det ännu mer snabblöpt än vad det annars skulle kunna vara också, när till exempel kärren och de här våtare partierna nu är faktiskt väldigt torra. Ja, det var en del skogsbränder här i området också, små sådana, på grund av den här torkan. Vi hoppas att vi klarar oss utan något sånt här idag, för som sagt det är väldigt torrt. Tittar vi på lite övriga favoriter, Stora Tuna och IFK Göteborg har vi talat en hel del om av de finska lagen, så då kanske Kalevan Rasti, Tampereen Pyrintö ska vi ta dit, så kan vi väl lyfta upp Lahden Suunnistajat som kan klara sig rätt så bra också de, och ska vi inte heller glömma till exempel Pohjan Tähti som nog ofta har varit med bland de 20 främsta också. Så är det. När det gäller segern eller de där allra främsta så kanske jag ser Kalevan Rasti som det starkaste laget, men sedan har vi en hel hop då som kan vara där strax bakom, bland annat då Lahden Suunnistajat, Tampereen Pyrintö, Pohjan Tähti, Paimio Rasti eller varför inte Suunta Jyväskylä. Av FSO-klubbarna så det kanske då Pargas IF som har det starkaste laget på damsidan. Ja, det är nog Pargas IF som vi ska tro mest på där bland FSO-orienterarna. Tänker vi på det som vi har sprungit tidigare i år så var Pargas IF på en 33 plats på årets 10-mila stafett. Går allt väl så är det väl där bland topp 30 som vi kan förvänta oss att få in dem. De har tappat lite unsen av den här allra bästa satsningen som de hade för ett par år sedan ännu där från Pargas-gängen, men visst är det de som från FSO-håll borde vara närmast täten idag. Och här börjar man närma sig K-punkten och orienteringen ska sätta igång. Här får vi säkert se någon hel del kartvändande när man försöker hitta rätt riktning. En lång orm ger sig iväg, och en anmärkningsvärd detalj som ni lite kan lägga märke till hemma också om ni spanar efter någon vid
mellantidsrapporterna och TV-kontrollerna som vi så småningom kommer att stifta mer bekantskap med, så har vi ett av de här förväntade bra lagen, kanske inte det bästa laget, men ett bra lag på Århus som har startat allra sist i ledet, som hade anmält sig för sent till tävlingen och fick tillåtelse att löpa, men startade alltså allra sist. Det har nog mig veterligen inte något topplag testa på tidigare, så det ska egentligen bli ganska intressant att se varifrån, eller hur nära täten man kan komma med att efter att ha startat helt sist av det här långa ledet löpare. Ja, här i inledningen är det nog svårt att komma förbi den där klungan, att det är nog först i skogen sedan som de kan försöka börja klättra uppåt. Jo, visst kan man, det gäller nu som att söka sig ut till någon dera kanten och försöka lite pusha fram. Nu lönar det sig i det läget att ta så många ryggar som man nu bara kan till K-punkten, för det går ju lättare att ta av några hundra där förstås sen senare, men nu till front så kommer det ju nog att vara en bra bit när man kommer fram till K-punkten, i alla fall hur som helst för Pan Århus del. Här ser vi då tävlingscentralen i Ebbo som ligger sådär 10 kilometer ungefär från Borgå centrum. En liten by där det nu under det här veckoslutet strömmar folk som aldrig tidigare. Ungefär 20 000 räknar man väl med att är deltagare här. Sen kommer det väl en del publik också till. Namnet Ebbo lär komma från Ebbes gård. Ebbe som blev till Ebbom med suffixet Ebbom som sedan blev till Ebbo. Och som sagt, nära Finlands näst äldsta stad Borgå rör vi oss här, och även Borgå har nog fått lite tillökning i det där invånarantalet för den här veckoslutet. Ja, här börjar då orienteringen, och här gäller nog att välja vilket håll man ska börja gå åt. Ja, det finns en del alternativ direkt efter starten. Och nog är den mäktig också, den här Venla-starten. Ett par hundra lag fler sedan i Jukola starten i kväll. Här skulle då Jukola gått för ett par år sedan redan, men på grund av coronan så blev ju också den här tävlingen då framflyttad. Ja, vi kan ju nästan säga att om vi tänker på evenemanget som helhet, både för elitens och motionärernas del, så kanske det är första året som vi är tillbaka riktigt på allvar i år efter corona-åren. Vi har många deltagare och alla bästa elitlöpare på plats. Hei, kuka sinä olet? Venla Päkkilä. Sä otat ihan rauhallisesti. Mikä on taktiikka tänään? No, lähden tonne tekemään äitille vähän palkoja, mutta ei sinne kyllä kannata seurata kuin eri osuus. Mutta... Mitä aiot tehdä? Aion tehdä, joo. Mihin suuntaan olet menossa? Tuosta varmaan tonne päin. Ja miksi? No, siellä on rasti. Tiedätkö sen? Joo. Hyvää matkaa. Kiitos. Näin on siis startti tapahtunut, ja yksi tietysti kyllä suomalaisittain aina se kärkijoukkue on Tampereen Pyrintö, ja naisten punahilkkojen manageri Annika Viilo, minkälaisella ajatuksella nyt teidän joukkue lähti matkaan? Me lähdettiin matkaan semmoisella hyvällä tunteella, eli tehdään perussuorituksia ja oikein latautuneita ollaan. Sen puolesta, että johdetaan viestiliigaa, ja sitten Tiumiilassa meillä oli vähän sairaustapauksia, niin nyt päästään terveellä joukkueella matkaan. Oliko helppo laittaa naiset järjestykseen, ja kerro vähän millä ajatuksella naiset tai nelikon laitoit tuohon järjestykseen? No, meillä on aika monipuolinen ryhmä sillä tavalla, että oli paljonkin vaihtoehtoja, mutta tähän ollaan päädytty sitten loppujen lopuksi, että joo. No kerro vähän, minkälaiset odotusarvot teillä on, että mitä tuolla maastossa odottaa, mitä siellä on vastassa? Me ollaan käyty täällä harjoittelemassa
Ja ollaan todettu, että tämä on aika sellaista vähän tamperelaistakin maastoa, että tuntuu aika tutulta juosta täällä maastoissa. Tiheitä osioita ja sitten myös vähän kallioa. No mites huippujen osalta on ajateltu tämä kuumuus? Onko siihen jotenkin erityisesti varauduttu? Me ollaan varauduttu hyvin. Meillä oli jääpusseja tuossa ihan viimeisillä minuuteilla tarjolla ja sitten meillä kävi niin hienosti, että meillä on tuossa talo ihan 100 metrin päässä vuokrattuna, niin siinä on juoksijat päässyt olemaan sitten viilennetyssä talossa tässä aamun. Se taitaa olla aika luksusta itse asiassa nyt nämä olosuhteet huomioon ottaa. Se on nyt kyllä todella luksusta. Hyvä. Kiitos Annika ja tsemppiä teille. Kiitos. Ja, de har haft tur. Tamperen Pyrintö har fått ett av de här husen som ligger riktigt fast i tävlingscentralen och har därmed haft kanske lite fördel med att kunna vila till slut och dessutom haft då avkylning i huset också, så det har varit ganska svalt och bra säkert för idrottarna. Den här första etappen som damerna nu då är ut på meter 6,7 kilometer, beräknat ungefär att om 45 minuter drygt ska man komma till växling. Om det håller streck det som banmästarna har planerat. Ja, det är ju alltid lite svårt att spekulera exakt och det är ju lite som med skogar överlag och terrängen här också, att det varierar lite, kan variera från dag till dag också hur snabblöpt det är beroende på rådande väderlek. Som sagt så är det nog en ganska fördelaktig väderlek för att ta sig fram fort i den här skogen trots allt nu, även om vi har lite väl många plusgrader så är det så pass torrt, så jag tror nog det kommer att gå undan och att vi kommer att nå de här stipulerade tiderna som banläggarduon har stipulerat åt oss här. Ja, här var just Tamperen Pyrintö där inne på det här med att det påminner lite om Tammerfors-terräng. Det är kanske ganska typisk sån här finsk kustterräng som vi är i för tillfället. Det finns stora flyttblock, en del branter och sen också en del grönområden. Det är väldigt varierande. Jag tycker att banläggarna både på Venla-kavlen och senare på Jukola-kavlen har utnyttjat området väldigt bra. Erbjuder många olika slags utmaningar tekniskt och fysiskt åt löparna som har gett sig iväg här för en 10 minuter sedan ungefär i skogen. Det är lite stenigt som överlag som underlag åtminstone så där när det gäller det där sluttningarna, kanterna på backarna, men kommer man väl upp på de här platåerna och de här backarna så kan det vara riktigt snabblöpt ställvis och sedan så varierar det i växtlighet. Man kommer ner i något grönområde och det där ska klara av att även hålla kursen jättebra där då, så har man tomma områden utan så det är jättemycket kontrollpunkter, så det varierar och det kommer att bli en omväxlande och spännande stafett. Ja, här ser vi första bilderna då utifrån terrängen. Vi väntar orienterarna till den första mellantiden. Får vi se hur fältet har spruckit upp i det här skedet. Om det har gjort det. Ja, det vet man aldrig. Löparna kommer alldeles strax att dyka upp här på den här kontrollhöjden där vi har en sten som kontrollpunkt. Lite äldre skog här, man har löpt igenom lite tätare partier här strax innan det här. Det ska bli spännande att se hur det kommer att se ut här direkt. Ja. Igtisa borde vi ha först. Och med där också IFK Lidingö, bra. Göteborgsmajorna. Var har vi förhandsfavoriterna? Lettiska Sandra Grossberga borde ha varit där från Igtisa allra först. Och där hade vi Ingrid Lundanes bland annat från Göteborg. Väldigt små i marginalen ännu i det här skedet. OK Linné, också ett lag som vi inte får glömma i de här spekulationerna, kan mycket väl vara med och kämpa om en placering bland de 3 främsta. I synnerhet starka på Jukola-kavlen, men även Venla-kavlen. Och vi ska ju inte glömma heller IFK Göteborgs andra lag i 10 mila här tidigare under våren. Ja, då blev det dubbelseger för IFK Göteborg. Det var ju egentligen totalt häpnadsväckande det som Göteborg ställde till med där i slutet på, eller mitten på maj här, när vi lite senare än vanligt löpte 10 mila i Skellefteå. Vann alltså dubbelt på damsidan. Andra laget var till och med
före första laget ganska långt ute på sista sträckan. Då var det just Ingrid Lundenäs som för andra laget förde det där taktpinnen rätt länge, men så gick det så att det där första laget Sara Hagström just kom förbi då i alla fall där på slutet. Göteborgs första lag vann före Göteborgs andra lag då den gången. OK på Norrhus nu på 42:a plats. Ja, de har gjort det jättebra. Jag är överraskad över Hedvig Gydesen här som har tagit om så där många ryggar och plockat sina gafflingar helt rätt här i början och visar att det trots allt är möjligt att stiga därifrån sista ledet. Ja, väldigt bra upphämtning där. Pargas ligger nu på 72:a plats. Katja von Schultz hade vi just där vid kontrollen. Men med Sparma lite grannlämnar kommer just in i kontrollen också. Elsa Angel och borde vi ha där som löper. Och Helsingin Suunnista är en av de klubbar som har flest lag med under den här tävlingsveckan. Jag tror det var 27. Ja, det brukar vara så att det är de som har flest, och visst är det de som har flest i år också. 27 Venla-lag, alltså 180 löpare från Helsingin Suunnista att ge sig ut här i terrängen från Helsingin Suunnista. I Jukola så har de sedan då 18 lag. Här kommer det att komma med ganska tätt frekvenslag in under en längre tid. Ett lag som ganska nyligen var där, jag missade det när de var inne i kontrollen, så egentligen som det sista av alla förhandstippade favoritlag så var ju Stora Tuna. De gör det spännande igen. Det är som lite lustigt det här att det ganska ofta, häpnadsväckande ofta för dem går så här att de har ett jättestarkt lag men lämnar efter helt direkt och får som jaga egentligen hela stafetten, vilket som präglar stafetten på ett negativt sätt för deras del. Så det blev fel gafflingskontroll där för Stora Tunas Heinrup här på första sträckan. Så vi ska se hur de stiger därifrån. Ja, de har ju sedan då Tove Alexandersson som ankar etappen. Men hon är inte riktigt kanske lika vass som under tidigare år. Hon kan inte ta in de där 5 minuterna kanske mera som hon gjorde under riktigt toppåren. Nej, det är nog helt sant. Och så till exempel Sara Hagström från Göteborg då, som vi tror mycket på bland annat, så har helt klart höjt sin nivå till i år. I kombination med att Tove kanske inte riktigt är sitt bästa jag för tillfället, åtminstone inte hittills under säsongen. Så ja, nej, det blir spännande. Ja, det har ju varit en del skador för Tove Alexandersson också som kanske lite har dragit ner på den där bästa farten. Men som enskild orienterare så är hon kanske nog fortsättningsvis världens bästa på damsidan. Ja, nu har hon ju hunnit med att vinna en världscup här tidigare i det där vår lika väl, fastän vi talar så här om henne så det är ju såklart ett av de allra starkaste ankarnamnen i alla fall, kanske det starkaste av alla, men den där riktiga dominansen som vi har sett en del år här av Tove Alexandersson så kanske inte riktigt finns där för tillfället. Täten börjar redan närma sig följande mellantidskontroll. Det är väl Lilla Myde då? Ja, kontrollerna här har fått namn enligt lite lokala händelser eller personer. Och Mydo, som sagt, på grund av Tove Jansson som hade sin ö här i Pellinge. Då kanske 10 kilometer åt andra hållet från Borgå. Ni kanske lade märke till här efter starten, ifall ni hörde lite arenaljud här, så var det Mumin-musik som spelades när löparna begav sig iväg ut i terrängen. Och den här bron då som man har byggt för ändamålet här för att ta sig över en liten bäck, så har fått namn efter karaktären My. Och Lidingö fortsättningsvis i täten. Lidingö har nu kanske hört till det där som man har lyft upp bland segerkandidaterna i den här tävlingen, men inleder bra. De var ju 2 senast. Å andra sidan så kanske de har ett av sina starkaste kort allra först här, Veronica Kalinina. Lidingö, Hidenkierteet har klättrat upp till andra plats med Annika Rihma. På 10:e plats Onas Varan hiihtoseura. Där ser ni med blå och vit dressen. Jätteintressant löpare också. Det är lilla syster Evalina Ojanaho
annars i D18-klassen, men klarar sig ypperligt redan också bland damerna, vilket hon visar så här långt också. Ska vi se, intressant att se om det håller ända vägen till mål. Sundsvall på 4:e platsen, har vi Nydalen på 5:e plats. Nydalen är också ett lag som mycket väl kan vara med och kämpa om riktigt framskjutna placeringar. Men annars är det ju ganska många av de här favorittippade lagen som droppar in för tillfället. Och där har vi redan på Århus. 1:03 efter. Jättebra start måste man säga där av Pan Århus. Håller huvudet kallt. Nummer 58 Umeå OKs lag. Amanda Strandvall hemma från Nykarleby och IF Minken. Och Pan Århus startnummer i år var alltså 1548. Från sista ledet har man då klättrat upp redan så här långt. Alltså, jag lyfter verkligen på hatten för den där minuten som man är efter där, så är man ju... Ja, när hon har varit vid startpunkten där, Gydesen, så har hon ju varit minst den där minuten efter redan där. Och att redan ta sig om hela ledet så där framgångsrikt, så är verkligen imponerande. På placering 29 finns Alfta Ösa som har gjort väldigt bra Venla-stafetter också. Vann till exempel 2021, men i fjol gick det inte riktigt vägen för Alfta Ösa. Espoon suunta där, nummer 47 med Inari Karppinen, en av de här unga löparna i deras lag. De har ju ett starkt lag från Espoon suunta som fortsättningsvis är väldigt ungt. De blir ju, som vi alla andra, också ett år äldre varje år, men de har nog ändå medelålder under 20 år i Espoon suuntas lag. Och på 60:e plats för Stora Tuna nu, över 2 minuter efter täten. Ja, det börjar inte så värst bra. Sedan från den förra passeringen så har ändå Stora Tuna gått helt okej då, men det gäller att få ordning på torpen nu. Stafetten är lång, det är mycket som kan hända. Det är inte förstört på något vis ännu, men om man börjar stressa i det där läget och bomma ännu mer, så då kan man förstöra betydligt mer. Snart ska vi väl också börja få lite GPS-bilder också i TV-rutan. OK77 nummer 92 hade Olivia Hahn nyss i bild. Hemma från Solv. Den löper för Grankulla-föreningen OK77, som kanske är den FSO-förening som borde kunna vara i mål som andra FSO-förening då i alla fall. Förra det där året där kring 90 i placering, men kan vara lite bättre än det topp 70 i alla fall om allt går väl. Tittar vi på den första mellantiden så har nu 800 lag kommit förbi den mellantiden. Så där kommer det nog ännu att hända en del. En lång tid. Stafetten är ännu ung. Det gäller ju som sagt, som vi brukar säga här i kommentatorsbåset också, att hålla sig lugn, hålla huvudet kallt, hålla sig med, plocka sina kontroller. Det är ju som ingenting som avgörs på första sträckan åt det positiva hållet i vilket fall som helst. Det är ju möjligt att bomma bort sig såklart då, men det gäller ju att hänga med fortfarande, och sedan är det de här löparna efter de här som börjar avgöra de där placeringarna på allvar. I fjol var det ju IFK Göteborg som tog hem segern före Lidingö och OK Kåre på en 3:e plats. Bästa finska föreningen var ju Kalevan Rasti som var 4 under fjolårssäsongen. Kalevan Rasti var också i 10-milakavlen på en 5:e plats i år. Ska vi få lite GPS-bilder då. Vi har tagit oss igenom lite varierande områden, lite grönt, alltså lite tätare skog ibland, lite
bättre sikt ibland, men nu är vi nog då igen ute på de allra snabbaste områdena i hela stafetten egentligen. Riktigt fin gammal granskog. Ni ser bottnet är kanske lite stenigt, men inte alls så stenigt som på en del andra områden här. Sikten är väldigt god. Vi ser kanske till höger blinka några såna öppna bergshällar. Det gäller att hålla kursen här. Om vi ser riktigt noga så går det faktiskt till vänster om löparna här, så går det en liten sån här beståndsgräns. Och den är ganska bra att följa här egentligen. Vi har Annika Rihma från Hidenkertajät i bild här som på väg till den 9:e kontrollen. Ska vi också upp då på några berghällar, över de här berghällarna mot nästa kontroll. Och här är det ju väldigt snabblöp. Det här är ju egentligen inga vägvalsavstånd, utan det är nog rakt på som gäller. Trycka gasen i botten, för man ser långt, man vet, man har god tid och bra med spelrum att hantera situationen. Och det här är nog de områdena på banan där man faktiskt kan trycka på om man har fysisk möjlighet att göra det, och kanske dra nytta av lite ryggar framför då också, och på det sättet vara extra rätt linje, springa exakt raka linjen dit man är på väg. Miten luontoarvot, kun puhuit tässä vähähiilisyydestä ja se on täälläkin teema, niin miten luontoarvot ja vähähiilisyys teillä on otettu huomioon? Otatko ne lasit vielä? Tänne on nyt saatu studioon 2 todella tärkeää herrasmiestä, ja kuulistepa mikä kuhina ja spekulointi täällä on jo heti käynnissä, kun startti on käynyt ja ensimmäinen osuus käynnistä. Tervetuloa ratamestarit sekä Venlojen että Jukolan Pekka Vuorinen ja Stefan Karlsson. Kertokaa nyt heti sitten, että miltä se näyttää, mitä mielenkiintoisia asioita tuolla ensimmäisellä osuudella on käynnissä. No varmasti se voi sanoa, että virheitä tehtiin jo heti alkuun, ja virheet näyttää jatkuvan kerrankin joillekin osasta, mutta kovaa juostaan. Ne nähtiin tuossa alkukiihdytyksiä, joita hirveitä vauhtia mennään. Kovia naisia tässä kelissä. Te kerroitte jo eilen, että tosiaan virheitä voi tuolla tulla jo heti avausosuudella, ja todella fyysinen on nyt tämä Venlojen reitti. Miten Stefan sinä arvioit tuota alkua, kun katselet nyt vähän? Siellä muutamia putoamisiakin jo on jo tullut. Joo, ei ole tullut yllätyksenä, että sieltä tippuu joku pois nyt, että sen verran fyysistä tämä on, ja hajonta puree, sanotaan näin nyt. Pekka, sinä olet kertonut aiemmin, että ratamestarin työ on sinulle palveluammatti. Mitä olet nyt tarjonnut Venloille? No palaute kuullaan varmaan tuolla kentällä jossain vaiheessa, että oliko se hyvä vai huono, mutta tietenkin meidän toimintaa varmaan kehitetään sillä tavalla just, että saadaan niin kuin huippusuunnitelmat palautetta, mutta tietenkin se kiinnostaa ne muutkin palautteet, mitä me kansalliskisoissa saadaan. Että se on sellaista, otetaan vakavasti nämä tehtävät, mitä meille annetaan, että ehkä siitä on kyse tässä. Ja tämä on ollut pitkä projekti, ja tämä oli meille ehkä vähän erilainen lähtö, kun ollaan nähty Jukolan ja Venlojen viestien lähtöä aikaisemminkin, mutta tämä oli toisenlainen juttu ymmärrettävistä syistä, että oman työn jälkeen tämmöisessä näin isossa kilpailussa. Stefan, sellaista talousmetsää, varvikkoa, kivikkoa, sitä tuolla on tarjolla, mutta kuvaile hieman, minkälaista maastoa tuo Epoonkorpi on suunnistajille? No niin kuin sanoit, että on ihan tyypillistä itä-uusmaalaista maastoa, mutta se vaihtelee aika nopeasti. Eli täällä on vähän kaikkia nyt aika nopean tahtin, eli yhtäkkiä minuutin sisällä on vähän kaikkiakin, että pitää olla hereillä, että joskus voi mennä ihan täysillä, mutta joskus pitää myös jarruttaakin, että pitää olla koko ajan, kaikki pitää olla kontrollissa. Minkälaisia yllätyksiä siellä on nyt tulossa Venloille? Sitten millä jännitysasteella odottelet ja seuraat kisaa? No katsotaan nyt, ehkä tämä loppuasti on täyttä suunnistusta, niin kuin saattaa arvatakin tuosta mettästä, mutta niin katsotaan miten sitten, ei me voi paljastaa mitä siellä tulee sitten jatko-osuuksia tulossa, mutta toi Stefan kuvasi hyvin sitä, että me kun keksitään kaikenlaisia tyhmiä fraaseja, niin todettiin näin, että tämä on vähän kuin Kalle Rovanperän rallia jo, että kaasupohjassa jalkajarrulla sille, että just mitä Stefan äsken sanoi. Tässä kyllä ne kovat suunnitelmat haistaa sen, missä pystyy tykittämään ja sitten missä pitää olla tosi tarkkana. Nopeasti, voiko tulla hyytymisiä? Onko reitti sellainen rata? Varmaan tulee tässä kelissä, että sen verran pitkä matka kuitenkin on. Mennään katsoa sitten seuraavaa rastia. No, där banmästaren Stefan Karlsson och Pekka Vuorinen
Pekka Vuorinen för övrigt en före detta bandyspelare som har vunnit FM-guld med Achilles på 80-talet. Okej, ja, det visste jag inte. Innan han då bets av orienteringsflugan. Vackert så. Ja, de var lite inne på det, var vi också här lite spekulerar i, att det finns partier var det går att löpa fort, var det gäller att ha lite foten på bromsen också. Och att det nog kommer att ske en del bommar under dagens tävling. Jag hoppas att det sker sådär jämnt bommar att tävlingen också hålls spännande hela vägen till slut. Jo, de använder lite rallytermer där också, att man har ena foten på gasen och ena foten på bromsen stadigt. Att det gäller att kunna gasa där man kan och trycka på där man kan, och sedan kanske det gäller att bromsa in och ta det extra försiktigt på vissa partier. Och slå fyrhjulsdriften på där det behövs. Black Round Pirelli ska man ha under. Trycka på där det går. Här väntar vi på löparna till följande mellantidskontroll då vi vid 4,3 kilometer, dryga 2 kilometer nu sedan kvar till mål. Och växling för de här damerna på den första etappen. Som ni kanske såg på grafiken där innan intervjun, så det är ju av de här topplagen så är det ju Rebecca Heinrup från Stora Tuna som var lite på efterkälken, och faktiskt också OK Kåres, Vilma von Krusenstjerna, en stark första sträckalöpare men som gjorde lite svängar där innan förra TV-kontrollen. Det är de som har lite halka efter. Ännu efter dem så har vi faktiskt Parma, ett annat starkt lag. Jag var inne på att de tappar ganska tidigt här och faktiskt har tappat ännu mer, men de hade faktiskt gjort en ändring i sin löpordning, så det var inte det där Elsa Ankela som löper, utan hon har flyttat till tredje sträckan. Det verkar så att Enni Jalava som skulle varit på tredje sträckan i sista stund har lämnat bort, och det var då Venta Lehtonen som inleder för Parma som tyvärr har tappat väldigt mycket redan nu, så det är nog kanske det enda laget som är totalt avsågat i det här skede. Annars så kommer de att droppa in härifrån och framåt. Det ska bli spännande att se vilka differenserna är när de kommer fram. Fortsättningsvis Lidingö i täten. Och Västervik, ett intressant lag. Mora hade vi där också. Små överraskningar här i inledningen. Där Göteborg på en 5:e plats. Nydalen med också bra här. Hidenkiertäät. Fortsättningsvis också IFK Göteborgs andra lag nu bland de 10 främsta. Det gick lite grann som du var inne på där faktiskt, att om man där turvis gör lite svängar, någon gör en sväng här, någon gör en sväng där, så gör det ändå kan bli trots allt ganska jämnt i slutändan. Åtminstone av GPS-lagen, så åtminstone Kalinina från Lidingö och Igtisa och kanske någon där till då ännu hade faktiskt ett litet försprång till resten av gruppen här bara för några hundra meter sedan, men gjorde en liten sväng, och nu har Kalinina här på vägen ganska många strax efter sig då trots allt. Kalevan Rastis eller Silkalan Riv har också kanske småbommat, för Kalevan Rasti finns nu först på placering 17. Andra laget ligger bättre till för tillfället på en 14:e plats med Grace Moy. Ja, men då igen här så är det kanske till och med överraskande. Ja, nu kommer lite lag då, men det har hänt saker här mellan de här båda TV-kontrollerna som vi har haft i bild. Det är ett krävande område med gaffling där det gäller att hålla tungan rätt i munnen och veta vad man själv håller på med. Dras man med lite för länge så tar det tid att reda upp, även om man reder upp det på första försöket. Jämsen Retkiveikot var där med på en 28:e plats. Pyrintö av favoritlagen hade vi nyss in i kontrollen. Lahden Suunnistajat har tagit de här förra kontrollen ganska bra, även om de lite grann sladdade här tidigare. Kåre har också tagit de här förra kontrollerna någorlunda bra. Men vi har faktiskt en hel del löpare som snurrar här bak i ledet också bland GPS-löparna, så det kommer att ta ett tag innan vi har några av de här bollarna vid den här kontrollen.
Pohjan Tähtis andra lag där på 52 plats. Skillnaden mellan första och 50:e lag, 2,5 minut. Haldens Mile Beauvoir till exempel var riktigt ovanför den här kontrollen och snurra några minuter eller kanske ett par minuter här nyss. Kom in i kontrollen, men fortfarande ingen Stora Tuna, inte heller någon Suunta Jyväskylä. Heller ingen Espoon Suunta, hör till de lagarna som håller på och snurrar här i området bakom den här kontrollen så att säga. Det är rätt så svåra en del av de här kontrollpunkterna också, att man måste egentligen springa rakt på för att hitta den utan att tappa 10-20 sekunder. Ja, det där är ju lite sådär smaksak hur man väljer att placera kontrollskärmen till exempel då, att det där vill man maximera de tekniska utmaningarna så lägger man kontrollskärmen lågt ner, och det har man verkligen gjort i dagens stafett. Det gäller att orientera ända fram till punkten. Man kan inte som räkna med att se kontrollskärmen när man kommer in i kontrollcirkeln som ibland kan vara fallet då, om man gör det där, gör kontrollplaceringen på lite annat sätt, men nu gäller det verkligen att orientera ända fram, och det kan komma det där fel ända in i kontrollerna. Här gör alla lite olika rutval. Det är Västervik där till vänster, i alla fall Mora hade vi där till vänster, och så är det Lidingö, Skalinerna där till höger i bild. Ungefär nu borde vi ha Stora Tuna i den här föregående kontrollen. Ja, 88:e plats för Stora Tuna, 3,55 till täten. Och då är det nog lite uppförsbacke därifrån. Inte avgjort, men på intet sätt optimalt. Det är Denisa Kosova som vi har strax före här. IFK Mora-löparen, en tjeckisk landslagslöpare. Ytterst stark första sträckslöpare där för Mora. Sedan faktiskt där strax någonstans runt omkring här i busken så har vi faktiskt Lena Eliasson Löv som löper för det här Västervikslaget, som faktiskt kan vara en liten uppstickare. Jag är överraskad om de är topp 3, men inte överraskad om de är topp 10 faktiskt. Det här Västerviks OK från Sverige, nummer 23. Lena Eliasson, mångårig VM-löpare för Sverige då, men det var ju några år sen senast. Ja, får vi se hur det har ändrats sedan föregående mellantid. Inte säkert så värst mycket, eftersom här har man nog kunnat springa sådär. Vad har koll på de andra? Så kommer vi upp till ny TV-kontroll. Det är väl Runebergs Tårtande. Tårtan kallar vi den här TV-kontrollen. Mora i täten, Västervik sedan Lidingö. Och i princip samma tätgrupp som vid föregående TV-kontroll. Nydalen på en 10:e plats sedan en liten lucka till Pohjan Tähti. Sari Antonen har vi där. Jobbar som lantmätare i Seinäjoki för tillfället, men håller god klass. Pohjan Tähti har ett väldigt jämnt lag som jag tror att kan hänga med hela stafetten. Frågan är om de har den där riktiga skärpan för att vara topp 3, men det där absolut med och krigar hela vägen idag, tror jag. Och så har vi Pan Århus som näst. Ni ser numret 1548, 43 sekunder efter täten. Hedvig Gydesen, vi lyfter på hatten. Ja, hon jobbar på bra fortsättningsvis. Paimio Rastis Ina Westerlund, ursprungligen från Grankullaföreningen OK77 då, också bra med. Och Kalevan Rastis första andra lag på placeringar 19 och 20. Så att det är andra laget som leder. Grace Molloy från Storbritannien och Céline Calendry har vi på gång där. Här är Evelina Ojanaho då. 23 plats, Onas var. Och efter det så var det Marianne Riddervold-Kaas som löpte därefter strax för Fredrikstad lite mer. Och också Vinogradov var där då, så har lite mer det där rutin än Ojanaho där. Vi ska se vem som drar det längsta strået när vi kommer sen närmare mål. Här lite GPS-bilder igen, och ni ser en del spridning här i vägval. Vi ska in i ett grönområde. Det här är en ganska typisk kontroll idag. Vi kommer att se en hel del kontroller också inne i det gröna
som alltså indikerar tät skog. Här har vi en sån här tätare tallplantering där det växer en del buskar, och inuti det så har vi en punkthöjd, den här bruna punkten med 2 stenar strax bredvid. En gemensam kontroll. Alla har alltså samma kontroll som man är på väg till där. Här är det ännu föregående mellantidskontroll. Det här 31 lag nu varit och stämpla Pyrintö på 30:e plats. Lotta Karhola har 2 minuter till täten, ja här ser ni det också i bild. Så har vi ett större gäng på ingång. Med det som leder det tåget. Det är nummer 75. Nyköping. Det var Nyköping. OK Kåre på sedan 33:e plats. Halden 39:e. Pohjan tähti med Sofia Haajanen hittar vi på placering 42. De har nu då 2 minuter och 53 sekunder till täten. Lahden suunnistajat Ukskoski och Pargas von Schultz. Och ingen Stora Tuna ännu. Borde vi ha suunta Jyväskylä. Där. Där var det 71. Och helt inom kort borde vi ha Stora Tuna. Där. 76 plats. OK Panne Århus på andra lag på 82 plats. Ida Bobach öppnar för dem. Och samma grej för henne då, att hon startar som i sista ledet tillsammans med Pan Århus första lag. Också Ida Bobach har ju trots allt gjort det ganska bra därifrån. Men ett lag som tyvärr bommar bort sig innan föregående TV-kontrollen. Den föregående TV-kontrollen så är Espoon Suunta, som jag lite talade om tidigare, som har ett ungt och lovande lag. De har framförallt på damsidan då en jättebra satsning på gång, jättebra föreningsverksamhet som de gör i Esbo-klubben Espoon Suunta. Men nu är det ganska stor uppförsbacke där när stafetten började på det här sättet. Det kommer att ta 5 minuter till innan TV-kontrollen nästan. Härifrån är det ju inte så värst långt mera sedan inne till mål för då de här första etappens löpare. 6,7 kilometer mätte alltså den här första etappen, den andra sedan 5,5 kilometer. Den kortaste sedan på kommande för damerna. 45 minuter var uppskattad tid, totaltid för första etappen. Ser vi då hur det kan se ut i terrängen. Här är vi då redan på väg mot sista backen. Och som ni ser så är vi lite grann uppe på kanten av ett hygge på väg ner därifrån. Vi har Västervik, Lena Eliasson Löv där först och Annika Rihma från Hidengiertäjät som dyker ner i det här lite tätare område här i sänkan. Nu ska vi snart upp på nästa backe. Då igen där vi ska ta kontrollen. Det gäller att vara rätt linje här också, fastän det blir lite tätare snår, det blir lite mer stenar direkt vi kommer till sluttningen. Uppe på är det väldigt god löpbarhet, men egentligen i alla sluttningar är det mer eller mindre stenigt och lite blåbärsris uppe på det. Då så ser man inte riktigt vart man ska lägga fötterna alltid, men det gäller att kunna hålla sig uppe på stenarna så att säga. Hålla höften högt, hålla blicken uppe, undvika att det där sjunka ner i mossan så att säga, hålla sig, trippa på uppe på stenarna. Och här täten alltså går vidare, men det finns ju också ett lag från Ebboby som samlar ihop ett
kompisien. Nyt ei taida olla kovinkaan kaukana tämän joukkueen kotikonnuilta, nimittäin joukkueen nimi on Ebbu Venlat. Mikä on tarina teidän joukkueen taustalla? No olemme kaikki täältä nurkilta, Eposta. Ja päätimme nyt osallistua tähän kisaan, kun se nyt täällä järjestetään. Minkälainen suunnistustausta teillä on vai onko sellaista? Ei ole ollenkaan. Tämä on vuoden harrastus nyt ollut ja täällä nyt sitten ollaan. Tämä on niinku D-Day. Sinä olet Marianne joukkueen ankkuri. Mikä metsässä nyt sitten jännittää eniten? No, tällä hetkellä tämä lämpö. Mutta mä otan oman aikani ja tuun vaikka sitten näiden armeijapoikien saattelemana takaisin maaliin, jos se siksi vaatii. Mutta parhaan teen. Oletteko jotenkin valmistautunut tähän lämpöön? No tietysti tankkaamalla ja näitä urheilujuomia, mitä valmentaja on suositellut. Ja niitä on tullut nyt lipitettyä. Täällä myös joukkueen valmentaja Terese Hagman. Minkälaista on ollut valmentaa tätä joukkuetta? Ykkösosuus tietysti jo tuolla metsässä on juoksemassa. Minkälainen projekti tämä on ollut? No, det har varit ett intressant projekt och det har som sagt startat ett år tillbaka i tiden och jag sa just här att idag så känns det som att det är mera nervöst än då jag själv har startat tidigare. Att det är jättespännande. Jännitys siis kasvaa ja Ebbu Venlat kohta kakkososuus on sinne lähdössä metsään. Tsemppiä kaikille. Kiitoksia. Kiitos. Ja, vi får lite försöka hålla koll på hur det går för Ebbo-vänlorna här, som alltså de flesta bor riktigt bara ett stenkast här från tävlingscentralen. Första lag ska småningom börja närma sig. Växling. Vi är uppe på sista backen och inom en minut i alla fall så ska vi nog ha löpare i bild. Kanske ännu tidigare än så, på väg ner för den här sluttningen, på väg mot sista kontrollen. Och vi har en ganska kort väg från sista kontrollen till mål den här gången. Vi löper rakt igenom målområdet och gör ingen hästsko eller någonting sånt, utan det är inte så mycket kvar att jobba på när vi har löparna i bild här, och så har vi redan växling på gång. Och vi är ganska nära nog idealtiden, ser det ut som. Banläggarna har gjort det bra. Man har ju förstås haft testlöpare och det där försökt stipulera så bra man kan då hur fort täten kommer att löpa, men det är ju få som har så bra testlöpare som man kan löpa hela sträckan i gången i tätfart. Åtminstone så där bland de allra flesta arrangörsföreningar, som man gör det kanske olika etapper i gången, och hittills så verkar det som att man har lyckats stipulera relativt väl. Ja, där ser redan publiken också de första löparna komma ner för branten in mot tävlingsområde och växlingsområde. Och det är Veronika Kalinina, stämplar först. Sprang förra året den allra sista sträckan, ankarsträckan för Lidingö, som vi den gången var lite överraskade över att placerade sig så högt i resultatlistan. Vi är väl fortsättningsvis överraskade om de hålls här helt i tät hela vägen, men än så länge en ypperlig sträcka här av Veronika Kalinina. Kalinina ska sedan ge över åt Madeleine Boström. Mårten Boströms bättre hälft där får gå ut från första parkett. Lidingö etta. Sedan har vi på andra plats Västerviks OK. Häftigt att se där Lena Eliasson löpte ju mer eller mindre varenda VM här i början på 2000-talet och lite efter det då, men det där har kommit tillbaka med besked. Gick Tisa på tredje plats, André Grossberger där, och sedan Hidenkierta, Annika Rihma har också gjort en riktigt bra första etapp. Och en jättebra etapp här av Rasti Jussit från Seinäjoki. Och sedan har vi då Kopan Århus. Otroligt. Det är bara att lyfta på hatten, som sagt. Jättebra och imponerande sträcka här av Gydesen. Och så har vi Göteborgs Ingrid Lundanäs på ypperlig placering också i växling. Ja, Simona Ebersol ser ut på andra etappen för Göteborg. Idol VM-löpare, kommande VM-löpare i det laget. Ja, det finns faktiskt risk eller chans när Göteborgs Ebersol får sticka ut så där nära täten att hon kan rycka från sig ett försprång, för de där allra starkaste
kombatanterna, till exempel Ida Haapala från Kalevan Rasti, som skulle kunna hänga med i det tempo som Simona sätter iväg här, vad vi kan anta. Så hon kommer att sticka ut åtminstone lite bakom. Här har vi Céline Calandry från Kalevan Rastis första lag. I växling. Paimio var också med där i den gruppen. Så är han då andra etappens löpare. Ganska stabilt här av IFK Göteborg, som vi nu, eller som jag tänker som den största huvudfavoriten. Ingrid Lundanäs höll för trycket. Det är förstås, hon är ju en sån löpare, kommer att löpa medeldistans på VM här också om en månad ungefär, så det är klart det är en sån kaliber på löparen, så hon ska ju klara av den här första sträckan också, men det är lite annorlunda när man springer i ett så här förhandstippat lag som Göteborg trots allt är i den här stafetten. Ingrid Lunden är så ny i Göteborg, sprang ännu i fjol här för det där. Inte ännu, var ju bland annat först in på växel då också från första sträckan, för inte ännu, så hon kan ju det här. Veronica Kalinina, först in till växling, och jag hörde att du hade lovat att det ska du vara. Ja, det var målet. Ja, men jag brukar springa sista sträckor alltid, och nu fick jag chans att springa första, och jag var supertaget. Jag var också jättenervös och rädd, men jag ville vinna, men jag visste att det blir inte lätt. Det var inte lätt alls. Hur var det? Vad var det som var svårt? Alltså allt var svårt, det var tekniskt svårt, det var supergrönt, det var superstening under benen. Alltså allt var, och viktigast var att det var supervarmt. Men alla springer i samma dag. Och hur kommer det att gå för er till slut? Så jag var i ledning från början, typ hela banan. Men sen började jag bli trött, men jag såg att alla började bli trött. Så vi sprang som en grupp och vi bytte varandra. Och sen till slutet var jag jätteförsiktig, för det var en svår kontroll. Vi sprang upp till toppen, sen var det en sten mellan grönområdet. Och jag visste att jag skulle vara jätteförsiktig. Och sen såg jag att tjejer vänt lite till höger, och jag var, här är min chans. Så då gick jag till vänster och tog kontrollen först, och sen bara sprang. Jättebra, tack. Tack. Ja, här väntar följande löparen på att få åka eller springa ut i terrängen. Emily Kemp där, högljuddast av dem alla. Josefin Heikka startar där också för Alfta Ösa. Ett stort gäng som kommer in just nu i växling, och alla de här lagen har ju möjligheter, men det har ju dragit ut för en del av de här favorittoppade lagen, som Tamperenburin till exempel, som vi nyss hade i växling. Husqvarna, ja, IFK HP kommer just nu och så vidare, så visst är det en bit upp för de som kommer in just nu. Ja sitten tietysti parhaana suomalaisjoukkueena hiiden kiertäjät. Annika Rihma, how pleased are you with your performance today? Oh yeah, I have to be. I was so surprised to be on ahead in the group. So I have to be really busy, because I'm not sure every time when I go to the forest, I don't know what is my shape. That's good if I can be on the top on the first leg. Well, we heard that many teams have made maybe even big mistakes. Can you guess where they were? Did you have problems at all? Oh yeah, the whole group had a problem with, I think it was the third last control or something. Everybody was standing there, and it's a little bit tricky because there's no much object, and you have to find the stone or other object. And it was like just, okay, let's go, let's take it easy, let's stand, let's locate ourselves again and find the control. So, anyways, good start for hiidekiertäjät. So go and see how the others will do. Thank you very much. Thank you. Ja, gjorde en riktigt bra etapp där, Annika Rihma, bästa finska lag i växling hiidenkiertäjät. Hon sa att det var en del besvärlig terräng där ute. Ja, det finns sånt också.
Annika Rihmä är ju annars en imponerande stafettlöpare, lyfter sig nästan alltid när det gäller stafett. Jätteimponerande egenskap att kunna göra det där lilla extra för lagets skull. Vid växling var Pargas IF på en 47:e plats och en av de stora förhandsfavoriterna, Stora Tuna, kom till växling som 57:e, 4 minuter och 25 sekunder efter täten. Ja, det gör det spännande. Men ja, det är förvånansvärt tycker jag att det så här ofta ändå går så här på första sträckan för Stora Tuna, även idag. Den andra etappen nu då, den meter 5,5 kilometer, så att dryga 35 minuter ska de här damerna vara ute i terrängen, de snabbaste. Sari Antonen totesi tuossa näin vähän hoipertelevan, eli onko nyt niin kuin voimat jätetty Epoon metsiin? No kyllä ne sinne kaikki on jätetty, että parhaani tein ja hyvinhän se meni, mutta yhtään parempaa en kyllä olisi pystynyt tän. Ennakko oli vähän se, että tämä maasto tarjoaa teille semmoista vauhdin hurmaa, jos haluatte, ja sitten se voi tuottaa niitä virheitä, niin miten se omalta osalta niin meni? No tosi vaihteleva maasto, että ei se nyt koko ajan vauhdin hurmaa ollut, että aika raskas pohja kuitenkin paikoittain ja tarkasti piti ottaa omat rastit, niin olisi siellä virheitäkin pystynyt tekemään, että välillä oli melko peitteistä ja semmoista tarkkaa, mutta kun tarkasti tekee työnsä, niin hyvin se menee. Kerro vielä, että miltä tämä kuumuus sitten tuntui? No pahaltahan se tuntuu aina ja varsinkin kun nyt ensimmäisiä hellekkelejä, mutta sehän on sama kaikin. No riittikö siellä sopivasti juomarasta ja matkan varrella vai mikä sun oma selviytymiskeino oli kuumuudesta? Oli siellä ihan hyvin, kun oli kaksi juomarastia, että ei tällä matkalla sen enempää kuitenkaan tarvita, että maalissa sitten kerkiää juu. Hyvä, näin mene juomaan. Kiitos. Här ser vi då ställningen efter första etappen. Lidingö i täten, sedan Västervik kanske lite överraskande högt uppe i det här skedet. En bra inledning av Lena Eliasson och Pan Århus på 6:e plats från sista ledet. Ja, alltså jag ska erkänna, det var mycket bättre än jag hade förväntat mig. Det var så pass långt det här ledet som man stack iväg på här helt vid startrakan, så att komma in på den där placeringen därifrån, så det är legendariskt. Ja, hur mycket tror du att hon har haft hjälp av det? Det har funnits ändå ganska mycket orienterare framför som kanske ändå har lett henne på rätt väg. Det är klart, alltså har man som den fysiska egenskapen att man kan dra förbi, så visst hjälper det, som framförallt tekniskt, att man ser vart folk är på väg och kan välja kö och så vidare. Men folk brukar ju också som välja de bästa platserna att springa, så i kombination med att man ska dra förbi på de här sämre ställena bredvid, så det brukar vara svårt i praktiken i alla fall att ta sig om. Hedvig Gudesen, Pan Århus startade från allra sista ledet. Hur kändes det? Det er super specielt at prøve at starte allerbagerst, når vi er så godt et hold fra Pan Århus. Vi er 4 eliteløbere og starter på bagerste linje, og ja, jeg vil bare så gerne løbe en god første tur til holdet. Og at jeg kan komme ind som nummer 6 og starte som nummer så stort, det er helt vildt, men jeg er så glad. Vad kände ni när ni fick höra att ni startade vid sista stäcket? Jeg blev rigtig fordi det var en fejl, der skete for vores hold. Men jeg kunne ikke gøre noget. Vi prøvede, men der var ikke nogen, der kunne få lov til at gøre, at vi kunne komme længere frem. Så jeg måtte starte bagerst og gøre mit bedste, og så se, hvor mange placeringer jeg kunne hente. Så jeg tænkte, jeg må nok blive den, der henter allerflest placeringer i dag. Jättefint, tack. Ja, så det tror jag. Ja, som hon sa, de missade anmälningen och därmed hamnade de sista enligt reglerna, sista ledet och starta. Och det var inte så mycket annat att göra än att försöka bara klättra uppåt därifrån, och det gjorde hon ju verkligen. Själv kanske också lite överraskad över hur bra det gick. Ja, man kanske kan läsa det lite mellan raderna också, att hon lite grann var förvånad över hur högt upp i det där ledet hon faktiskt kom. För det är inte det lättaste, även om man ser att klungan far dit jag ska, men att sedan i praktiken dra om alla de där
många hundra löparna, så det är lättare sagt än gjort. Och det är faktiskt en my God-grej. Vi ska hoppas att de hålls med här nu, att de får nu till nästa år en bättre startplats om de kommer ihåg att anmäla sig. Ja, månne inte lär sig det i alla fall av den här fadesen. Ja, vi väntar redan täten till den första mellantidskontrollen här på andra etappen. För tillfället har 170 lag varit in vid växling. Så det finns ännu drygt 1000 lag där ute på första etappen. Vad vill ni av en ung löpare på väg till junior-VM här om några veckor. Norsk löpare Pia Jangvik. Strax före Simona Ebersold från Göteborg som redan är uppe på placering 2. Och Mari Fasting har fört Byåsen upp till 3:e plats. Pohjantähti 4. Bra inledning och slå Pohjantähtiä på andra etappen. Sara Niva. Panorus på en 7:e plats. Lotte Jauhjärvi Markusson. Marie Fasting där från Byåsen hörde ju också till de här trotjänarna i det norska landslaget för 5-10 år sedan, men har varit lite grann i skymundan här emellan och då också. Men sprang bland annat i Haldens starka lag då, men nu springer hon i Byåsen och gör det ju jättebra så här långt. Ja, Hakarspojkarna från Huskvarna på en 8:e plats. Här är det Ella Palm som löper den här etappen. Det är andra lag faktiskt så där högt uppe. Första laget sladdade lite grann. Tyder på att de har en bredd också i den klubben. De är faktiskt starkt på gång där i Huskvarna-klubben. Har en bredd och en jämnhet. Kanske saknar den där riktiga skärpan för att vara topp 5. Men kan absolut vara topp 10 idag. Deras första lag ifall de löper bra härifrån och fram. Men en dryga 4 minuter lämnar de på första sträckan. Ida Haapala-Kalevan Rasti på 12:e plats. Det är ju inte dåligt, men hon fick inte ryggen på Simona Ebersold där. Eller fick aldrig riktigt kontakt med Simona Ebersold där. Och det är ju inte dåligt, men det skulle ha kunnat vara ännu bättre för Kalevan Rastis del ifall det skulle vara helt i front. Och Lidingö? Ja, så här gick det direkt efter startpunkten. Man ska nog ligga ganska nära linjen enligt Igtisas modell där, men tappar helt och hållet riktningen där Lidingö som att Lena Boström och tappar många minuter direkt. Ja, Lidingö som alltså växlade som 2. Det var en ganska stor bom faktiskt. Det där, Rasti Karhut där på 17:e plats. Elli Peltomäki. Rasti Karhut från Björneborg hör ju också till de här jämna lagen som har jätte det där jämna löpare och två starka lag, men de kanske saknar den riktiga skärpan för topp 5 då. Är inte ännu i norska laget på 18:e plats och ingen då Lidingö ännu i det här skedet. Så det var en ganska ordentlig bom. Tyvärr för deras del. Ingrid Gulbrandsen löper därför inte ännu i. Sedan på nästa sträcka så ska vi ha Anu Tuomisto från Finland som sedan några år löper i ännu i slag som också är starkt. Vi har många som kämpar om de där topp 10-platserna här, och förstås när det börjar som det gör för det där Stora Tunas del så öppnar det ju upp för många att ta sig högre än så också. Stafetten är ju än så länge väldigt ung. Där fick vi svaret på det Lidingö 3 minuter efter nu, så det var en 3 minuters bom nästan. Ja, det var nog som ett ordentligt man tappar riktningen helt totalt där. Kanske följer när man väl kom upp på berget så följer man stråk från som går till helt andra kontroller där då också som har uppkommit här på första sträckan och det där tappar fattningen där lite grann. Det finns ju den risken uppe på de här bergen att man bara löper kanske lite för fort förbi och får fel riktning. Och mycket ser ganska likadant ut uppe på de här bergen. Det är som sagt, när man väl är uppe på de här bergspartierna så är det snabb löp, men det hjälper ju inte att springa så värst. Springa fort om man springer åt fel håll som man lätt kan göra om man blandar på vilken plats man egentligen befinner sig på och gör ett sån här parallellmisstag, tror att man är
på ett ställe när man egentligen är på ett annat. Ja, där var just Tampereen Pyrinto och stämpla på 22 plats. Lahden Suunnistajat 26. Alfta Ösa Josefin Heikka 27. Josefin Heikka kommer sen att lägga på sig hörlurarna och referera resten av Jukola-natten då för Internationella orienteringsförbundets sändning. Det gör ju en liten satsning på att det där sända olika stafetten-evenemang också från Internationella orienteringsförbundet. Och det där när det gäller Jukola-stafetten så kommer det där Josefin Heikka att tillsammans med Per Forsberg, mycket känd orienteringsröst, och kommentera för IOFs del. Göteborg i täten nu, före Byåsen, Niktisa och Linné. Ja, alltså här håller nog Simona Ebersold en sån fart som mycket få kan matcha. Jag tror det finns stor chans att hon rinner ifrån här. Och vad ska då stoppa IFK Göteborg? Ja, det är nog svårt. Sanna Fast, Sara Hagström. Det är nog sådana namn där på ankaretappen. Det är 2 sista. Här ser vi då när man löper upp i ett nytt backområde här. Man ser inte riktigt lutningen, men det är ganska så ordentlig uppförsbacke faktiskt som Simona Ebersold från IFK Göteborg löper i här för tillfället. På väg mot nästa kontroll. Och det är nog en ganska stor lucka sedan till Pohjantähti och Nydalen. Här är det nästan 50 sekunder. Ja, alltså det syns på GPS-svansarna här också att även om lagarna går något sån här rent här bakom så dras det ut undan för undan när IFK Göteborg trycker på gasen. Ett lag som gjorde lite misstag här på föregående kontroll var bland annat Pano Århus. Århus har ju några Venla-segrar också från den tiden då Maja Almo, Ida Bobach och kompani hörde till laget. Danska landslaget har ju en ganska sån uttalad strategi att det där, är du med i landslaget så ska du egentligen bo i Århus och det där, ta del av akademiverksamheten där som man satsar på. Det har ju gjort att alla, även om orienteringen som helhet är ganska liten sport i Danmark, så samlas alla de bästa på samma ställe. Och när de hade den där gyllene generationen med det där Ida Bobach och Maja Almo och det gänget så vann man ju väldigt mycket. Nu har det varit lite tystare om det, men trots allt så samlar de ju ändå de bästa i Danmark fortfarande. Så det är ju en stark klubb och Danmarks överlägset starkaste klubb såklart, Pano Århus. Oj, vilka skillnader det har blivit nu. Göteborgsmajorna som kommer som 12:e till den här föregående mellantiden ligger redan 2 minuter och 45 sekunder efter IFK Göteborg. Nu drog det ut ganska ordentligt. Och det är det här som händer när man lägger en världslöpare på sträcka 2 som just som vi var inne på är stafettens kortaste sträcka. Många lägger kanske sitt svagaste kort där när man tänker att man förlorar så att säga minst på den sträckan då. Men när man har en av världens absolut bästa löpare, då schweiziska Simona Ebersold som vi ser i bild här då, som ställs sida vid sida med de här löparna som kanske är sist in i lagen, så då drar det ut. Här får man för tillfälle lite hårt underlag under benen. Det kan göra bra också så det fysiskt att lite grann få slappna av, få det att flyta på utan att kämpa så att säga. Det kommer som sagt flera av de här stenigare partierna där det känns jobbigt hela tiden och där man ska orka kriga på för att hitta de här rätta löpstråkarna. Så det kan göra gott att få några 100 meters lättare löpning på väg här. Och hinna läsa kartan kanske lite framåt också. Ja, och eftersom hon inte har någon framför sig där så tror jag nog hon räknar ut att hon är först. Och det där, hon vet ju nog förstås att går allt bra från det där läget som hon hade vid start så är det ju goda möjligheter att komma in först i växling också. Men det gäller ju förstås att dra ut så mycket som möjligt. Allt för laget. Man gör ju alltid det där läget som såklart då också för att
utöka så mycket som möjligt bakåt, och det är just det hon håller på med för tillfället. Det är inte längre frågan om hon drar ut, utan bara hur mycket hon kommer att dra ifrån resten av fältet. Här kommer sedan följande lag. Här har vi Halden. Tenderar nästan 5 minuter efter ledande Göteborg. Ja, det är nog bara som Pyrintös till exempel som ett av de starkaste lagen där då också. Att, ja, visst är det mycket kvar av stafetten, men så pass kompakt och kort är det nog ändå den här Venla-stafetten, så inte ska man ligga 4,5 minuter från täten i något skede av stafetten om man på riktigt vill kämpa om topp 3-placeringarna, så är det nog bara. Sedan kan man ha stolpe in någon gång då om man från det läget ändå lyckas reda upp det, men i regel så går nog de här storstafetterna ut på att ligga så nära täten som möjligt hela vägen från start till mål nu för tiden, när det finns flera av de här riktigt starka lagen som det där har bra löpare på egentligen alla sträckor, så du har som inte råd egentligen att tappa i något skede om du på riktigt vill vara med och kämpa om segern. Det har ju varit en del prat om, framförallt då i 10 mila, om det här med att damerna också skulle få löpa lite nattetapper. Och kanske den diskussionen också i något skede kommer hit till Jukola och Venlona, att säkert skulle många av de här damerna gärna också springa på natten. Det tror jag nog också, men det är lite delade meningar där, lite delade åsikter också bland damerna, hur man egentligen vill ha det. I 10 mila så gjorde man ju faktiskt nu en sån konkret förändring att nästa år så kommer både damer och herrar att löpa 3 stycken nattetapper i mörker, så där har man faktiskt gjort det där konkreta åtgärder, och det lämnar åtminstone hittills har det på övriga nivåer eller på övriga ställen lämnat till på diskussionsnivå, men i Sverige så har man faktiskt fått genomdrivit den här grejen att göra det jämställt också när det gäller utmaningarna i dagsljus jämfört med mörker. Nattetappet kommer att gälla i Nynäshamn nästa vår också för damerna. Ja, hur tror du det skulle påverka den här hobbyorienteringen om det skulle bli nattetapper till exempel i Venla också? Skulle det gallra bort en del? Ja, jag tror nog det skulle gallra bort en del av de här motionärslagen. Men å andra sidan är det som på sikt kanske ändå någonting som det kanske skulle komma en dal till först, det tror jag det skulle komma, men sedan kanske kulturen att löparna skulle sakta men säkert byggas upp då också bland motionärerna på damsidan, att den så saknas ju egentligen för tillfället. Motionärsdamer löper nog ytterst lite natt för tillfället, men det är ju för att det inte finns några sträckor att löpa eller som någon orsak egentligen att springa på natten så där för en motionär. Så jag tror ju nog att det skulle vara en sån här kulturförändring som skulle ta lite tid att göra, men som nog på sikt skulle kunna ta sig upp på samma nivå igen. Så jag tror kanske inte man ska vara för rädd att mista lite lag så där på kort sikt heller. Jag tror det kan komma tillbaka om man lär sig att springa natt också som dammotionär. Här är lite GPS-bilder igen. Här sprider det ut sig mycket. Det är ju som ganska intressant här när vi har det här vägvalet genom det här gröna områden. Ni såg ju tidigare att Göteborg för övrigt bommar den här kontrollstenen. Så nu äter Linné upp det här försprånget som Göteborg hade nyss. Men det går att komma från höger eller ner, ja, från understräcket härifrån sett i bild och via den här backen där GMOK är just nu och ta sig in i kontrollen på det sättet, eller så går det att köra rakare med olika varianter då, som de här andra gör. Jag tror slutresultatet kan vara ganska bra, ganska detsamma, bara man utför det väl, men det gäller ju att hitta kontrollen och det gör ju faktiskt inte IFK Göteborg för tillfället. Vet inte var man är i det här tomma området, och här är det ju svårt att ta fast sig, alltså börjar man väl snurra där så finns det ju ingen tydlig sak egentligen att fånga upp för att reta upp det hela på ett snabbt sätt i alla fall. Där är nog andra också som har problem. Ja, Linné hittar ju inte den heller på första försöket, tar en lite motsvarande krok som Göteborg, så ja, ser väl Simona ut att ha hittat den där då också tillsammans med bland annat Igtisa, och som följande kontroll så ska vi ha just den här kontrollen som vi har i bild, och så ja,
Simona Ebersold från Göteborg gjorde enligt skolboken på det sättet då i alla fall, att ska man en gång bomma så ska man göra det snabbt. Hon läste in sig relativt fort där i alla fall, fastän det är svårt att göra det i det här ganska tomma område som vi hade på föregående kontroll. Ja, det var det som de sa, de här löparna från första etappen också. Det gäller att vara väldigt noggrann när man kommer in till kontrollen också. Ja, för det kan säga pang och så har du sprungit 50 meter i lite oviss riktning, och då kan det vara då igen svårt att ta fast sig, och så är det just så att även fastän du kan vara väldigt nära så ser du inte själva skärmen fastän du antar att du ska se den. Så det kan säga pang direkt, så går man på en nit. Det kan ju göra att den här stafetten hålls ganska intressant. Ännu en tid. Ja, så är det. Och visst gjorde ju det där IFK Göteborgs Ebersold en bom där som kanske var en 30-40 sekunder. Ingen megabom, men hon skulle ju ha varit ännu mer loss utan den då såklart. Ja, nu är bara differensen 9 sekunder till Ligtisa. Och så har vi också bland annat Kalle Varasti betydligt närmare här då med Ida Haapala. Haapala gör ju det här bra. Pohjan tähti hänger ju också väldigt bra med ännu i det här skedet också. Ja, Pohjan tähti och Kalle Varasti har inlett stafetten väldigt väl, medan en del andra av de här förväntade finländska topplagen sladdar onödigt mycket. Bland annat Tampereen Pyrintö, Lahden suunnistajat, Helsingin suunnistajat suunta Jyväskylään. Tittar vi lite på Ebbo Venlona som vi här hade intervju för en stund sedan, så ligger de nu på placering 1381. Och i och med att Simona Ebersold gjorde den där lilla bommen där då också, så är det faktiskt dött lopp mellan henne, alltså Simona Ebersold, och Alice Hugosson från Nydalen gällande vem som är snabbast av alla fram till den där kontrollen som vi nyss hade i bild. Så det där, som du sa, stafetten hålls levande i och med att täten gör såna små svängar som vi nyss såg i bild, och det tackar vi och tar emot i alla fall så där som åskådare. Ja, vi måste nog säga att det vad vi har sett så här långt så har nog läckarna gjort ett ypperligt jobb. Ja, det måste jag nog säga. Jag tycker ju att man, i och med att kartorna är så detaljerade, även här är det en väldigt detaljerad och bra karta gjord av Jussi Silvernoinen, en av de här så att säga stora kartritarna som jobbar professionellt med att rita kartor. När kartorna är så bra så då behöver man, för att få teknisk krävande orientering, tänka på att man faktiskt aktivt lägger kontrollpunkterna på egentligen så svåra ställen som det bara går att få dem. Och det har man verkligen gjort idag. Det gör att det händer mycket. Det kommer att bli svårt för många motionärer idag. Det tror jag att vi ska sticka under stol med. Just i och med att vi har en hel del kontroller in i grönområden, in i de här tätare partierna där det kan vara svårare att gräva fram den då för en som inte till vardags orienterar så där jätteofta. Den finns det ju glädjande mycket av också här på det här evenemanget. Men kutymen och uttalade viljan bland det här Kaukometsäläiset som är den här bakomliggande organisationen bakom Jukola, så har nog varit hela tiden att man ska göra banorna krävande även för eliten, och då behöver man tänka till gällande banläggningen, gällande gafflingen. Det faktiskt blir som svårt att veta när det är gaffling, hurdan gaffling det finns, variera. Att gafflingsalternativen ibland är nära varandra, ibland längre ifrån, ibland det kan vara olika vägval som är bäst i olika kontroller och så vidare. Tänka lite grann på det sättet kring allt man gör som banläggare, och det tycker jag skiner igenom redan nu att banläggarna har gjort den här gången.
Tampereen pyrintö hittar vi där, ligger 4 minuter 23 sekunder efter täten. Kalevan Rasti där i den gruppen också. Mä yritin tarjota jo tuossa hetkeä aiemmin. Eli sama suunta jatkuu. Puolestani on tien yli. Ja, där är diskussion på gång. Här är det flera som nog orienterar i grupp och hittar kontrollerna tillsammans. Ja, det brukar ju vara god stämning i skogen och mycket prat och mycket diskussioner. Inställningen att vi gemensamt ska lösa de här uppgifterna bland de här motionärsorienterarna då. Det har ju blivit en sån här grej i Finland för ett tag sedan då, just att Jukola och Venla hör till en sån här uthållighetsmotionärs repertoar som man någon gång i livet åtminstone ska testa på, och då betyder det ju att vi också har många i skogen som inte är så särskilt vana orienterare men som istället samarbetar för att ta sig runt. Vi ska nämna Stora Tuna också, som nu var vi mellantidskontrollen. 24:e plats, 4 minuter och 48 sekunder i täten. Ja, här har vi Simona Ebersson. Som igen kommer med lång svans, hög fart, drar ifrån lagen bakom så länge hon gör det bra, och det har hon gjort de här sista kontrollerna. Och har ingen riktigt hack i häl förutom kameramannen. Genom de här buskagen kommer igenom den här samma sänkan där vi såg bland andra Lena Eliasson på föregående sträcka, och då är vi ju redan uppe på sista backen. Vi har inte särskilt länge kvar till växling från den andra sträckan heller, eftersom vi hade det där, eller det är den kortaste sträckan, så det där, så har vi snart Simona inne på det där upploppet också, efter den här gemensamma kontrollen där efter JK-gafflingarna som alltså har varit i bruk på sträcka 1 och sträcka 2. Det här var den här sista backsgafflingen för de här damernas del. Det finns två varianter när man har löpt igenom första och andra sträckan, så alla löpt igenom som samma kontrollavstånd. Som alltid i stafetter så använder vi gaffling. En del kontroller är gemensamma för alla, en del varierar. Venlojen viesti on hyvässä vauhdissa, ja pieni muistutus tähän väliin. Muistakaa käydä Yle Urheilun Instagram-tilillä. Siellä paljon behind the scenes -materiaalia tuolta urheilijoiden ja muiden taustajoukkojen tunnelmista, ja tietenkin myös kisakylä-kuulumisia siellä paljon, koska täällä on paljon väkeä, aurinko paistaa ja paljon muutakin tapahtuu kuin vain ihan tuota kilpailullista asiaa. Toki sitäkin sieltä löytyy, ja Instassa voitte myös kysyä kysymyksiä, ja meidän sometoimittajamme Aino Perttilä kipaisee sitten niihin hakemassa vastauksia eri ihmisiltä, joten ehdottomasti käykää Yle Urheilun Instagramissa myös tämän päivän ja koko yön aikana. Me olemme keränneet myös erilaisia Jukola-muistoja, joita sitten ajetaan tässä päivän ja illan ja yön mittaan. Ihmisillä niitä löytyy erittäin paljon tästä hienosta tapahtumasta, ja mennään nyt kuuntelemaan tämän päivän ensimmäiset Jukola-muistot. Niitä ei tietenkään ole vielä hirveän montaa, kun mä oon vasta lajin aloittanut, mutta se oli tämmöinen melkein juomarastin unohtaminen tuolla Rovaniemellä. Että rasti oli aika lähellä sitä juomapistettä, ja kuinka ollakaan rastille lähestyttäessä se juomarasti alkoikin niin kuin paremmin siintää silmissä, ja sitten se rastinotto unohtui ja tuli hylsy sen takia. No, yksi niistä hienoimmista hetkistä siellä sen jälkeen, kun kaikki rastit on löytynyt, on tietysti se, että pääsee sinne Jukolan telttasaunaan. Ja ne on ollut aika hienoja muistoja, kun siellä on sitten sattunut vahingossa maajoukkuesuunnistajien kanssa vaihtamaan kokemuksia reitin valinnoista. Et itse ihan superamatöörinä pääseekin sitten juttelemaan huippujen kanssa. Ja siellä ollaan kaikki amatöörit ja huiput ihan samalla viivalla, niin se on musta koko urheilutapahtuma hienous. Ja, det är lite Jukola-minnen. Vad är ditt bästa minne, Fredrik? Det finns ju förstås många olika slags Jukola-minnen, men mitt allra första Jukola där jag deltog så var i Jämejärvi 2004. Det kommer jag ihåg på det sättet just att när jag var och kollade på första sträckans start, så det där var det ganska
hård smäll när artilleriet där från Niinisalo brassade på med kanonerna, och en del folk som satt längs med ett sådant här stort staket så blev så pass överraskade över det hela att hela raden föll ner. Pang, och så föll 100 människor ner från staketet. Det såg ganska komiskt ut och någonting som lämnar på näthinnan. Ja, här har vi redan Simona Ebersold inne på målområdet, ska sedan ge över åt följande etappslöpare. Men det behöver vara lite trångt här faktiskt på målområdet när hon kommer in. Ja, nu får hon en ny folla i bruk då, ledarfollan, och vi säger grattis till Simona Ebersold för väl uträttat värv. Ja, även om det kom en liten bom där som skulle nog kunna göra att IFK Göteborg skulle ha lett enormt mycket här efter den här etappen. Ja, vi ser följande löpare här på ändan av målrakan. Vi har Byåsen först av dem då, så visst har de synkontakt. De skulle kunna vara sågade totalt utan den här bommen, men ja, det är bra i vilket fall som helst här av Göteborgs Ebersold. Först in i växling av alla, och stormvarning då när Sanna Fast får fortsätta från det läget. Här Ebersold plockar kartan där som fjolårsvinnare, skickar iväg sedan Sanna Fast ut i terrängen och den tredje etappen. Och nu skulle det nog mycket till om inte Göteborg ska ta hem det här. Ska vi våga slå fast det? Vi är väl lite tråkiga, men ja, inte ska vi väl slå fast det, men det finns ju nog enormt mycket som talar för det, eftersom vi har Sanna Fast och det där Sara Hagström som vi skulle stormvarna för, även fast de skulle sticka ut 3-4 minuter från täten. Ja, Nydalen växlar som tvåa, sedan Byåsen, OK Linné, Iktisa sedan som femte. Det här ryms alla inom 45 sekunder när man ger sig ut på den tredje etappen. Helena Karlsson för Nydalen, Ingeborg Eide för Byåsen, Oda Scheel för Linné och sedan Alexandra Hornig för Iktisa. Speciellt bra etapp där av Nydalens Alice Hugosson, som det där faktiskt har nästan samma sträcktid som Simona Ebersold, bara några sekunder skillnad här, och i synnerhet av svenska löparen Alice Hugosson där. En ypperlig andra sträcka från Nydalens del. Nydalen var ju femma i fjol, gjorde också ett riktigt bra 10 mil och de var trea. Och de har ju en jättebra avslutning de också. Svenska Helena Karlsson ut för norska Nydalen då på sträcka 3, och så har vi ju ingen mindre än Anne-Margrethe Hausken Nordberg som väntar på slutsträckan för deras del, har varit med när det gäller förr. Ja, en och annan gång. Vi kan väl lite bädda den här också för den där ankaretappen med tanke på vad vi har för damer att sända ut där. Anne-Marie Hausken Nordberg, 47-årings som löper ankaretappen för Nydalen. Vi har Simone Nigli som kommer att löpa också en ankaretapp, 45 år, så har vi också Minna Kauppi. Där börjar vara ganska många VM-medaljer bland de här tre damerna. Vad var det för år nu egentligen? Nej, de håller imponerande god klass fortfarande. Ja, men vi är inte riktigt där ännu. På målrakan har vi Seinäjokis Rasti Jussit. De gjorde en ordentlig bom här mitt på stafetten, men tog sig samman bra efter det då också. Och jättebra placering här från Rasti Jussits Johanna Kriikkula in på 7:e plats. Kalven Rasti kom som 6 till växling. Haapola går över åt Marika Teini. Och IFK Göteborgs andra lag där. Här ser vi då IFK Göteborg på väg till K-alternativet. Sedan gemensamma kontrollen där. Kalevan Rasti skulle ha varit betydligt närmare det här gänget med Linné och Nydalen om det inte skulle ha varit den här lilla kroken som det där Ida Haapola gjorde in i K-alternativet och stressade upp sig och for ut fel också till den här näst sista kontrollen och tappade nog totalt kanske 50 sekunder i alla fall. Kanske lite mer, kanske minuten till och med. Så det är klart, det drar ut det lite grann, men de har ju sitt kanske starkaste kort för tillfället då från Kalevan Rastis del. Marika Teini ut på tredje sträckan, sedan ska vi ha Mia Niittynen som också har höjt sin nivå till i år på ett jättefint sätt. Vann ju bland annat
det där FM medeldistans här i Vasa, Öjberget, för några veckor sedan. Så de har en stark avslutning också från Kalevan Rasti. Sabina Eversholt, du har en ledning på en halv minut. Hur kommer det sig? Ja, det var väldigt kul i skogen. Först var vi samman, så kom ett långt streck, så fick jag en liten lycka. Men ja, så bommade jag och så de andra igen. Men det kändes väldigt bra fysiskt. Så ja, jag bara körde på. Vad kände du då du hade bommat? Ja, jag visste att jag var i ledelse, eller jag tänkte det. Så jag visste att de andra skulle komma snart. Och det skedde så. Så jag var med de andra på den posten där, men senare, jag var helt alene senare. Eller jag såg de andra från första sträcket. Men ja. Jättefint. Tack så mycket. Tusen tack. Tittar vi på lagen till växling, de finska lagen för tillfället. Som bäst Kalevan Rasti, näst bäst Rasti Jussi. Ja. Imponerande sen Pohjan tähti och Paimion Rasti rymsina där. Pohjan tähti 10, Paimion Rasti 11. Men Rasti Jussit nog ett utropstecken kan vi sätta efter dem. Ja, och de har nu inte en helt dålig avslutning heller. Laura Rinkineva nu på den här följande tredje sträckan. Så har vi Jenny Patana som ett antal år har bott i Seinäjoki och då också har ankarsträckan framför sig. Så det är ju ingen dålig avslutning för dem heller och kan ju absolut hålla sig där bland topp 10, vilket skulle vara ett superbt resultat för den klubben. Stora Tuna kommer till växling som 18, Lahden suunnistajat 19 och Tampereen Pyrintö på 20 plats. Anni Haanpää ger över kartan där åt Saila Kinni, nummer 7. Ja, det har ju inte gått deras väg den här gången heller. Det är nog en liten mollbetonad säsong för dem så här långt som fortsätter även idag. Det blir nog ingen topp 3-placering för Tampereen Pyrintös del den här gången heller. Så pass mycket vågar jag nog utlova också. Ja, det har många år varit med i spekulationerna att i år är det året som Tampereen Pyrintös damer kommer att ta det, men inte. Ida Haapala, Kalevan Rasti on nyt parhaana suomalaisjoukkueena 6. Mutta kerroit, että mitä? Joudut sä olemaan ihan yksi? No aika yksinäinen matka oli, että alkuun siellä meni ehkä vähän sellaisia joukkoita, joiden ei nyt odoteta ehkä olevan ihan kärkitaistelussa viestin loppuun asti ja ehkä niin kuin ennakkoon mua heikompia juoksijoita, niin käytännössä aika omaa työtä sai tehdä koko matka eikä mitään niin kuin noita ihan kärkikappailujoukkoita näkynyt missään vaiheessa, niin oli vaikea sanoa, että miten siellä se matka menee, mutta yritin vaan keskittyä suunnistukseen väliltä. No oliko se outoa? Tuntuuko susta oudolta, että sä et näe muita? No en mä sinänsä sen oikeastaan antanut haitata, että ei siihen oikein voi vaikuttaa, että itse se on silti niinku juostava sieltä lähdöstä maaliin. Oliko kaikkinensa tämä avausosuus sellainen, mitä sä ehkä osasit etukäteen vähän odotella? Ai avausosuus? Niin. Eikö toinen osuus? Toinen osuus. No, vaikea sanoa ehkä tavallaan. Se oli aika sellainen intensiivinen, niin kuin sitä ehkä odotti etukäteen, että se on lyhyt osuus ja varmaan kuitenkin suhteellisen paljon rasteja ja koko ajan saa olla tarkkana, niin semmoinen se kyllä oli. 1.45 matkaa kärkeen, kun lähetit Marika Teinin matkaa. Sanoitko mitään hänelle? En varmaan mitään kauhean erikoista tainnut sanoa. Että varmaan jotain, että tarkasti vaan. Sellaisilla ohjeilla. Hyvä, kiitos. Joo, kiitos. Ja, lite kanske ovant att sådär ensam springa där i skogen, sa hon för Kalevan Rasti. Nu är det då Marika Teini som ska försöka lite lyfta upp Kalevan Rasti närmare täten. Ni ser där på placering 36, Pargas IF klättrar lite uppåt för tillfället. Ja, håller ställningarna helt bra där. Vi så Yvonne Gunell sticka iväg där på tredje etappen med fortfarande och gör det på hög nivå. Även hon, när vi nu talade om det där Nigli och Kauppi och gänget, så skulle man ju kunna
kunna räkna dit även Yvonne Gunell som en superkvinna som ännu håller hög klass. Även om hon inte har riktigt lika många VM-medaljer som de här 3 vi nämnde tidigare. Nej, inte riktigt ändå. Joku eka osuuden juoksija. Mä tuli aivan yksin siihen. No niin, me ollaankin jo täällä Johanna Kriikkulan kanssa. Tässä jo vähän käydään läpi, että minkälaista tuo matkateko oli. Rästijussi 7. Mitä se Johanna sanot? No kyllä me vedetään ihan tosi hyvin. Että me tiedettiin, että meillä on loistoaloittaja. Barbara tuli viime vuonna Tiiumilasta keulassa. Ei toki vielä silloin meidän seurassa ja tänä vuonna otti upean Tiiumila-aloituksen, mutta olihan toi aivan mahtava. Se tuli jossain 10-sakissa. Itse totesin, että en mä ole ikinä lähtenyt näin. Joskus 16-vuotiaana siellä 28, mutta tää oli ihan jotain niin kuin näin 20 vuotta myöhemmin paluu rikospaikalle. Ja siis tosi kivaa. Kyllä nautin. Niin sä sanoit tuossa, että en uskonut, että menee näin hyvin. Eli miltä osin itsesikin yllätit? No mä juoksin hyvin. Siis en välttämättä tehnyt mitään supersuoritusta. Mahtui pieni virhekin sinne. Jossain vaiheessa mä ajattelin, että näillä sijoilla mentäisiin paljon kovempaa, kuin tämmönen veteraani perheenäiti tuonne lykätään. Onhan se vähän outoa näin, kun maajoukkojen naisia Iidaa näin siinä. Just ennen kuin Iida sanoi, että sai vetää keulassa. Ja sitten mä totesin, että okei, mut menee tonne. Mun on pakko vetää tästä rastille. Pölähdin sinne ja katsoin, että okei, nyt ei vissiin odotettu mua. Tosi siinä näki Göteborg ja Norrhus ja sitten tein tuossa ehkä viimeisen 3. alussa pienen virheen, siinä pikkusen jäin. Mutta kyllä tuossa lopussakin vielä sai tosi tarkkana olla, että löytyi kaikki. Sano vielä sulla on noi timantit tuolla, näytä vähän kameralle. 2 niitä on. Montako niitä oli, kun sä lähdit? No niitä oli 6 ja ne oli tällainen salmiakkina siinä, mutta ei ne enää ollut. Ja nyt jäi salmiakki vähän niin kuin puoliksi syödyksi, mutta kyllä kaikki voimat jäi tonne mettään. Hyvä, kiitokset ja me jännämään mitä muut tekee. Paljon. Ja, lite överraskade är de nog själva över hur bra det har gått. Men det kanske är så att när en lyckas så börjar man själv också kanske kommer in i andra tankar och får det att lyckas och sen rullar snöbollen på. Jag skulle inte alls vara förundrad över om de skulle vara bland de 20 främsta nu slutresultaten också. Nej, och på sätt och vis så är det här, förutom de här några lite högre backarna här, så är det faktiskt en terräng som man skulle kunna placera också i Österbotten. Det är en del sten i botten där också som de är vana med, de där Seinäjoki-löparna där. Här ser ni då resultaten för tillfället efter 2 etapper rulla i bild. Kalevan Rastis 3 främsta lag finns alla ganska bra med också, även om det inte riktigt är på topplaceringar. Jo, men när vi nu talar om de här täten då, eller de här allra främsta, samtidigt som Sanna Fast redan är framme vid första TV-kontrollen, så de här finländska förväntade topplagen, så Kalevan Rasti håller måttet så här långt. Pohjan Tähti löper bra, men egentligen de flesta andra så är ju som pil neråt. Och det har dragit ut ordentligt tidsmässigt för väldigt många av de här övriga förväntade topplagen då, så det ska väl ganska mycket till om de ska stiga riktigt till topp 3 ännu, även om det förstås är öppet ganska långt när det gäller topp 10 då. Mycket kan ju ännu hända, men det som jag tycker att skiner igenom när man kollar på GPSen för tillfället också är att täten rymmer iväg med väldigt god fart. Här är de som inte har så jättebråttom, förutom då Igtisa. Ja, litauiska föreningen Igtisa har hållit sig väl framme i flera övriga stafetter också. Jag har löpt en del stafetter i Finland av de här stafettliga-tävlingarna, vann bland annat där i Finnspring i Sagu här tidigare. Har ju idel landslagslöpare från de här baltiska länderna då i sina led för tillfället. Så är det Alexandra Hornik från Polen som ännu för något år sedan sprang i Paimio-Rasti, men nu har tagit steg över till Igtisa. Sedan har man även polska Hanna Wisniewska på sista sträckan. Ja, nu är de här 3 främsta här lite lyckats skaka ifrån sig de övriga. Åtminstone här under inledningen av den här 3:e etappen. Ja, och faktiskt så gjorde Kalevan Rastis Teini en liten krok direkt i den första kontrollen, vilket förklarar att de åtminstone inte har tagit in tid. Här har vi då Sanna Fast. Och ni ser att det börjar bli en del spångar några i terrängen också. Ja, annars öppen granskog, men som ni ser, lite sten här och där. Det är inte som sådär bara att
ta ut steget utan man ska anpassa varje steg enligt rådande underlag och det där söka sig fram, kämpa sig fram. Det underlättar ju såklart de här stigarna också som uppkommer under stafetten, men i alla fall, det är en ganska typisk det där skogsfläck där som egentligen är väldigt snabblöpt, väldigt bra, väldigt välgallrad skog så där, men där det ändå trots allt lite grann konstant är att kolla vart man lägger fötterna. Linné Byåsen och Kalevan Rasti sedan där på följande placeringen 4-5-6. 2 minuter är differensen till täten. Ja, Marika Teinis bom var nog sådär 40 sekunder skulle jag bedöma till den helt första kontrollen. Sen dess så har hon sprungit mer eller mindre jämnt med IFK Göteborgs Sanna Fast. I fjol gjorde hon ju kanske lite så som hon inte brukar göra. Att hon sprang ankaretappen i fjolårets Venla. Nu är hon på 3:e etappen. Har själv sagt att hon inte tycker om att löpa ankaretappen. Det var lite överraskning att hon var på ankaretappen i fjol. Nej, hon upplever kanske att hon har svårare att hitta det där riktiga rätta flowet på sista sträckan, när man kanske lätt går över till att fundera på hur man ska lyckas skaka av sig förföljarna eller hur man ska lyckas avgöra på slutet och distraheras av det här slutuppgörandet och har svårare att hitta den rätta orienteringskänslan då när man har det i bakhuvudet hela tiden. Så på det sättet upplever Marika Teini att hon har lättare att hitta sin egen goda orientering på någon annan sträcka, men nu så ledde det till en bom i alla fall, så hon börjar på helt bästa sätt, trots att hon nu har den 3:e sträckan där man på det sättet vet med sig att det där avgörande är ju inte vilken placering man kommer upp på, utan att man gör ett gott lopp och håller tidsdifferensen bra till täten. Här Pohjan tähti ligger nu på 7:e plats, nästan 4 minuter till täten. Det har nog Anna Haataja på den här Kirsi Nurmi såklart ankaretappens löpare för Pohjan tähti. Det har nog dragit ut lite på det här gummibanden nu. Ja, det hade hon tog Anna Haataja kanske ett lite väl offensivt vägval här genom ett tätt buskage här tidigare. Anna Haataja är ju faktiskt den enda i Pohjan tähtis lag som bor i Uleåborg, är ju hemma från Rovaniemi men bor i Uleåborg, därifrån Pohjan tähti som förening kommer. Jobbar nu för tiden som läkare, har blivit klar läkare för något år sedan, men tränar ännu på god nivå. Paimion Rasti på 10:e plats. En veteran till, Inga Dambe. Ja, tala om dem. IFK Göteborgs andra lag på 12:e plats och har nu 4:55 till täten. Det ska nog inte bli en dubbelseger här i Venla som det blev i 10 mila för Göteborg-damerna. Nej, de fick inte riktigt alla de bästa med sig hittill på båten till Finland och heller inte, utan bland annat norska landslagslöparen där vilka hjärnsläpp. Victoria Hestad Björnstad som sprang första sträckan på 10 mila så fattas från båda laguppställningarna, både i 1:an och 2:an. Och det där, visst, fin placering ännu av IFK Göteborgs 2, men någon dubbelseger blir det väl inte. Och Göteborg har alltså redan varit vid följande mellantidspunkt. Och det var ju 45 sekunder till Igtisa där. Nu är det minuten och 2 sekunder. Och det växer sakta men säkert. Men Igtisa och Nydalen löper ändå bra. Helena Karlsson och Alexandra Hornik. Igtisa var 8:e i 10 mila. Har ju nog alltid varit så där, inte riktigt framme i täten, men nog varit jag kämpa med riktigt bra placeringar under många år i Venla-Kavle-sammanhang, men nu är det ju håller på att göra bästa resultatet någonsin för klubben. Ja, och det där gällande 10 mila så vann ju faktiskt Nydalen damkavlen på 10 mila förra året, 2022, när vi löpte i Örebro-trakten. Så visst har de skärpa det också.
Stora Tuna hade vi just in i kontrollen då, eller för en minut sedan redan. Men sex minuter har vi differensen nu, och som vi nu var inne på, visst hör Tove Alexandersson på ankarsträckan till de allra starkaste ankarna, men 6 minuter så tar hon ju på intet sätt i kapp Sara Hagström där. Så det där, det är en del att jobba på även för deras del. Ja, upp till en pallplacering är det också väldigt, väldigt långt. Det blir nog en svettig tur i skogen för Tove Alexandersson om hon ska försöka lyfta dem in bland, ja, till och med de 10 främsta får hon nog också lite jobba på. Har vi Oda Schele, nummer 22 från Linné i bild. Stark ung löpare. Lär väl vara senior om jag inte har kollat fel här, men bland de första åren i seniorklassen. Oda Schele löpte för övrigt för några år sedan ännu i Nydalen. Men har tagit steget över till Linné. Håller deras flagga högt. Och Byåsen kanske också är nog en överraskning ändå. Fast de har några enstaka bra löpare, bland annat Ingeborg Eide som löper just nu då. Hör ju till en av de som vi nog kanske inte är överraskade att hålla den här nivån, men att de som lag håller så här pass hög nivå så här länge är ju nog en överraskning, åtminstone för mig. Utan bild kan man berätta att det är en ganska stridström av löpare som kommer in på målområdet, som springer ner för den där sista branten på väg till växling hela tiden. Ja, det droppar in. Så har vi det här längre avståndet som vi ser i bild. Göteborg verkar ta det här vägvalet som ritas upp i bild. Man säkrar upp via ändan på den här skogsbilvägen här och tar det säkra för det osäkra. Man ska ju undvika det här riktigt tätaste området med sån här grönt raster där i mitten, eller nu går det lite lättare att passera där. Göteborg gör det på stigen förstås, på släpstigen, men annars så kanske man inte ska löpa rakt igenom det. Det är väl kanske det viktigaste, men annars kan man ta lite olika stråk här i början. Faktiskt så skulle jag nog säga att något av de här röda alternativen nog kan vara snabbare om man genomför dem riktigt offensivt, men det handlar ju som om skillnader på max 10-15 sekunder, så länge IFK Göteborg gör det rätt så är det ju ingen fara på taket. Men lite rakare enligt de där röda varianterna, lite söder om sträckat skulle jag nog kanske hellre rekommendera där, och bland annat Igtisa väljer just det alternativet. Deras GPS-boll löper rakt och distinkt för tillfället. Det var ju den vägen som Göteborg tog, den där beståndsgränsen utritad där. Men den är inte kanske så klar som det kanske ser ut på kartan. Många av de beståndsgränserna var lite så diffusa. Ja, det är så, och det är ju just lite så där en lite definitionsfråga det där också när det kommer löp på träden, att när blir det så pass tätt så vi har den där gröna färgen. Inte alltid så där riktigt klart. Aika mietteliäitä ilmeitä täällä on ja vähän sellaista kuiskintaa, ettei tässä juontaja ihan kaikkea kuule, mutta kertokaa nyt kolmasosuus menossa. Onko jotain yllätyksiä tullut teille vai onko kaikki mennyt odotetusti? Kaikki on kyllä mennyt odotukseen mukaan, että vähän pummeja on tullut ja hyvä, että kilpailu on pysynyt aika tasaisena vielä. Entäs Pekka? Joo, kyllä aika kovia porukoitakin on epäonnistunut muutamia, mitä me odotettiin silleen, että voisi olla ihan kärjestä tällä hetkellä, niin yllättävän kaukana takana. Että Stora Tuna oli kyllä mulle yllätys, että on tehnyt tollaisia virheitä, mutta näin odotettiin, niitä voi käydä tässä maastossa. Ja me ei kolmannen osuuden alun niin hajonta virheitä nähty, mutta kyllä sielläkin tulee tapahtua vielä. Niin Stora Tuna tosiaan aika kaukana tällä hetkellä. Odotitteko, että ihan huippujoukkueet noin iso virheisiin voisi sortua? No kyllä on aikaisemmin nähty Jukolassa, että huippujoukkueeltakin tehdään virheitä, että se on nyt oli Stora Tunan vuoro nyt tänä vuonna ehkä ei toi nyt niin iso virhe ollut, mutta ehkä kuitenkin liian kaukana.
No tuossa voidaan vähän samalla katsella, miltä siellä tällä hetkellä nyt meno näyttää. Mitä Pekka sanot valinnoista? Hyvin tuossakin pitkän väliin, niin erilaisia, mitä ollaan funtsattu, että voit juosta eri tavalla tuo pitkän väliin, niin näin tapahtuu. Ja eihän tämä kisa vielä ole lähellekään ohi. Tuossa on vielä ankkuripätkä edessä ja sieltä tulee ihan varmasti pikkuherkkua vielä sitten tarjolle. Fyysisyyttä, onko sitä nyt esimerkiksi tällä osuudella nyt tarjolla aika pitkä välimenossa? No itse asiassa tämä on aika hieno väli, että siinä on hyvä pohja ja pystyy juoksemaan aika kova siinä mielessä fyysisesti, mutta pahempia osuuksia on odotettavissa vielä. Että. Eli juurikin sitä, kun sanoitte, että maasto vaihtelee ja siellä pitää kulkutavan muuttua ja rytmiin sopeutua siihen. Mikä nyt sitten ehkä tässä lopussa tulee ratkaisemaan? Siellä voi erot näyttää ehkä joistakin katsojista vähän suuriltakin, mutta onko siellä vielä mahdollisuuksia kaikilla ihan sinne kärkisijoihin? Ei nyt toki kaikilla, mutta sanotaan kärkikympillä. Joo, no ehkä ei kärkikympillä, mutta niin sanotaan se 5-6, niin kyllä sieltä vielä voidaan perästä tulla, tai takaa tulla kiinnikin. Mutta musta oli hieno, kun tuo Johanna Kriikkula, kun oli 36-vuotias äiti, ja hän hoiti homma just niin kuin pitää. Hän otti rastit pois sieltä, antoi muiden sekoilla, niin tälleen se johtaa sitten hienoon lopputulokseen. Niin, suunnistamalla tämä ratkaisee. Entä sitten se Stura Tuuna, miten korkealle sieltä nyt voi sitten nousta huippuankkurin avustuksella? 6 minuuttia on aika paljon kuitenkin tässä vaiheessa. No, kommentaattori Janne Salmi tuossa kovasti heitteli Stura Tuunaa voittajaehdokkaaksi, niin katsotaan mitä siellä tulee. Että varmasti on kova on ankkuri siellä, että sanotaan näin, että tähän maastoon sopii jalka hyvin hänellä. Että niin katsotaan mitä käy, mutta en usko, että tietenkin ihan kärkikolmikkoa. Että kyllä se on tuossa nähty. Että toivottavasti Kalevarasti näyttää noille ruotsalaisille jonkunlaista mallia, että suomalaisetkin pärjää suomalaisissa maastoissa. Kerro vielä Stefan lyhyesti, mitä tämä Venlojen viestin kohta loppupuolelle kääntyvä kisa on antanut sitten osviittaa yöstä? Minkälaisia kutkutuksia tämä herättää? No varmaan miehet ovat katsoneet tämän ja varmaan voisi aavistaa mikä on edessä, että tarkkuutta vaaditaan nyt siellä. Hyvä, mutta ensin jännitetään tietenkin mennät loppuun ja sitten selostamaan. Ja, Stefan och Pekka sitter de där lite småmyser. Det har gått precis säkert så som de hade önskat. Ja, det tror jag nog också. De har varit utslagsgivande. Vi har inte kunnat visa allt eller nära på allt heller i bild eftersom vi ju ännu har gafflingar som vi inte vill avslöja, men det har ju hänt mycket och det har ju faktiskt varit de här gafflingarna eller som sätter banläggarna har använt den här terrängen på som har vållat bekymmer. Såna här typer av sträckor som vi har här i bild är ju inte dem som skapar de där största skillnaderna direkt, för här är det så pass enkelt och vi har som gemensamma partier och man har god sikt, gott om tid att orientera och få ett hum om vad man håller på med. Men sedan de här mer krävande partierna där det är mer tätt då framför allt och där man också då har lagt gafflingskontroller, så de har nog redan nu sållat agnarna från vetet på ett mycket effektivt sätt. Och som de lite var inne på där så har ju nog herrarna säkert följt med den här tävlingen ganska noggrant. Har säkert satt myror i brallan åt en del och fått lite kanske fundera om. Ja, nej, men det finns nog mer i verktygsbacken ännu som vi kommer att se senare under det här dygnet som de var inne på banläggarna själva där också. Visst är det sant att det sätter ju som tonen för banläggararbetet, absolut, hur man löser de här Venla-kavlens uppgifter då också som det där herrarna absolut försöker snappa upp här. Det brukar ju vara ganska, ska vi säga, utmanande att fixa de här damkavlens etapper eftersom etapperna är så pass korta. Det blir inte så där hemskt mycket variation i själva terrängen. Men här verkar man ju nog ha fått det att bli ganska det där svårt för orienterarna. Ja, om vi till exempel tänker på fjolårets kavle i Mynämäki, Virmo, norr om Åbo, så där hade vi ju som på gott och ont nästan det var lite små variationer, men det var ändå som snabblöpt egentligen hela vägen, även det var lite skiftningar i hur det såg ut runt omkring när man hade använt det gropområde på slutet och så vidare, men terrängen var som helhet
likadan och det där god löpbarhet nästan hela tiden. Här har vi en sån terräng som också möjliggör den här variationen hela tiden, och när man utnyttjar det då rätt som banläggarduon har gjort, så då leder det till att det blir levande och spännande, men för vår del så verkar ju Göteborg ta död på spänningen när det gäller segern då, i alla fall genom att löpa så som de nu kan göra, och det där inte stressa upp sig över någonting desto mer så här långt i alla fall. Att Simona Ebersols lilla sväng där inne i den där ena kontrollen är det enda fel vi har sett som de har gjort hittills. Så kan vi berätta att nyss till växling kom då byns eget lag på Vänlarna. Jublet stiger. Nej, men det är ju jättespeciellt att ha ett sån här mastodontevenemang så här nära inpå. Det är väl sällan det händer så här mycket i den här byn, kan jag tänka mig. Ja, det kan vi väl lugnt säga. Största händelserna hittills har väl kanske varit det att åldringshem revs. Kanske först byggdes och sedan revs. Ja, det hör väl till de här få byarna i landet där medelåldern har sjunkit på sistone i alla fall, i och med att ålderdomshemmet stängdes. Ja, så är skämtsamt. Ja. Men IFK Göteborg tuffar på med väldigt bra fart här också. Att det är ju tydligt att luckan har ökat. Den var ju strax över minuten vid föregående TV-kontroll. De bakomvarande lagen Iktisa, Nydalen löste den här längre vägvalsträckan, eller lite längre sträckan över de här bergshällarna som vi har sett i bild. Ungefär likvärdigt som Göteborg, men nu när det blir gaffling, när det blir tätare kontroller, så verkar det som att IFK Göteborg drar ifrån lite igen. Ja, vi kan här från föregående mellantid plocka fram Pargas IF som bästa FSO på 32:a plats, och Yvonne Gunell gör också en bra etapp här nu. Kul! Vem är det som kommer först? Här bakom Göteborg. Där har vi Ola Hornik, Alexandra Hornik. En jätteimponerande stafett av Iktisa så här långt, och jag tror att den kan fortsätta. Verkligen, ja. De är med och kämpar på allvar. De har Hanna Wisniewskaja på ankaretappen. Ett starkt ankare där. Två stycken polska löpare här på de här två sista sträckorna. Och där har vi Helena Karlsson också. Gjorde en liten sväng alldeles innan den här kontrollen. Var mer eller mindre hack i häl på Iktisa innan dess, men tappade den 15-20 sekunder alldeles här nyss. Men det är då sedan en ganska ordentlig lucka upp till följande lag som ska komma in sedan. Då väntar vi då på Kalevan Rasti, vi väntar på Linné. Senast så hade vi ju Marika Teini 2.28 efter från Kalevan Rasti, och Linné Odasjäle 2.38 efter. Och där kommer Teini. Det har kommit en halv minut mer för dem också, men trots allt så hade ju tagit in då en halv minut på Nydalen, framförallt på Nydalen då, och lite grann också på Iktisa. Här ser vi att de trots allt tvekade in till den där förra kontrollen, Kalevan Rasti och Linné. Oj, det går i kors ganska mycket. Ja, det är ganska mycket uppförstoring här, så det ser nästan värre ut än vad det var. Det var som ett ganska litet, eller det var en ganska liten krok trots allt, även om det såg stor ut där på uppförstoringen. Men visst gick det ju som lite extra tid där då också, så förutom den där bommen så har faktiskt Marika Teini och Odasjäle gått ganska starkt det här partiet från förra TV:n. Linné sedan då nu med Kalevan Rasti, alltså 3 minuter och 3.05 deras differens till täten, har minuten upp till Nydalen. Sen är det väl Byåsen, ja visst. 4 minuter till täten.
Snyggt gjort där av Byåsen. IL nummer 82, alltså på den placeringen. I fjolårets Kavle och har höjt sig rejält till i år. Men efter dem så har vi då ganska tomt i skogen, så det drar ut på fältet nu igen. Pohjan Tähti borde vi ha som nästa in i kontrollen. Det var 4.23 efter senast, men det kommer nog att ha dragit ut lite mer till täten för dem också. Har vi gemensamma kontroller då, 13, 14, 15. Vid 15 har vi då nästa TV. Göteborg är på väg sanna fast till den här stora stenen inne i det här grönområdet. Det var så pass öppet hela det här området där man närmar sig kontrollen, så jag tycker att det skulle inte borde vara så svår kontroll det här, även om hon ser ut att slinka lite till vänster om kontrollen här sanna fast. Här kanske hon har sett kontrollen. Jag tycker att den ska vara där inne. Ja, kanske hon inte har hittat den ändå. Det var så pass öppet det där området var jag inne på där tidigare. Den här vita skogen som man närmade sig kontrollen längs så var så pass öppen så det fanns nog gott om tid där att placera in vad som är vad. Så jag tycker inte här är en kontroll som man borde ha orsak att bomma. Men ja, lite stressigt ändå för Sanna fast. Det får inte jättemycket, hon räddade upp det ganska fort, så kanske en 20-30 sekunder klarar hon nog sig på så länge hon får ut från kontrollen rätt nu, då det handlar ju mycket om det också, att när man har kommit in från kontrollen från fel håll så att säga så fortsätter bommen lätt också ut från kontrollen, men nu ser hon nog att reda upp det på vägen ut också. Här Stora Tuna, 10:e plats nu. 6 minuter till täten. Löper ju faktiskt ganska bra nu då igen. Marie Olausen, norsk landslagslöpare som också är på väg till VM, har kanske tagit ett litet steg framåt till i år. Vad det verkar enligt vad hon har sprungit här tidigare på världscup och VM-granskningar och så vidare. Så det är ju en stark löpare som de har på benen just nu. Marie Olausen, den Stora Tuna, som löper riktigt bra ändå för tillfället. Men för tävlingsdel tackar vi och tar emot att det händer lite grann också för Göteborg där i tät. För det där känslan man nog annars att på det här lite längre avståndet i den här kontrollen som vi nyss såg i bild så hade hon riktigt bra fart på laggarna, men kanske lite väl offensivt då trots allt när det kommer en liten krok in i kontrollen för det där Göteborgs fast. Mm. Och tittar du på de lag som någon gång har vunnit såväl 10 milan som Vennland ett och samma år, så är det inte allt för många. Göteborg kan sälla sig till det gänget. Man skulle tänka sig att det skulle vara fler lag som har lyckats med den bedriften, men det är inte alltid så lätt att få allt att klaffa 2 gånger på samma år, och lite ofta i olika terrängtyp, lite olika det där mål med löparna, olika delar av säsongen och lite olika typer av stafetter. Vi har ju ofta ändå betydligt mer gaffling bland annat här på Jukola. Vi har betydligt fler av de här spåren som kommer av andra löpare och så vidare. Lite sådana här små skillnader, olika karaktärer. Aha. Här händer någonting konstigt för Kalevan Rastis. Marika Teini, vi ser inte bild där, någon sån här mugg, men strax efter kontroll 12 där så finns det en drickakontroll där på vägen. Och där stod hon överraskande länge stilla, nästan en minut stod hon stilla där, Kalevan Rastis, Marika Teini. Visst kan det löna sig att ta dricka, men så länge borde man nu inte riktigt stanna upp där, så hon ligger faktiskt nu, Kalevan Rastis, Marika Teini ligger nog som åtminstone en dryga halv minuten efter Linnea som hon var samtidigt som där tidigare. Får se, hoppas det inte någonting illavarslande där för Kalevan Rastis. Marika Teini, konstigt tycker jag att annars att lämna så där länge på plats där vid drickakontrollen. Ja, vi får se kanske bild och kanske vi intervjusen också får en förklaring till det. Men det var någonting.
Igtisa nu 1.36 titeten. Här kommer man lite närmare i och med den där bommen. Men ändå inte så mycket. Att hon var 1.43 efter senast. Så, några sekunder hit, några sekunder, men det är tydligt att Sanna Fast ändå håller högt tempo där i tät. Sen var det då Nydalen som låg 20 sekunder drygt efter Igtisa senast. Och ungefär samma differens. Ja, den har vuxit lite nu. Man börjar kanske se lite trött ut här också. Helena Karlsson ligger och sladdar lite grann som det ser ut fysiskt också hela tiden jämfört med Igtisa. Och då har vi då igen Oda Schele som borde dyka upp ganska snart. Linnés löpare som ser ut att gå starkt för tillfället. Det är väl hon som kommer där borta i bilden just nu. Och då får vi se hur stor differensen till Teini sedan är. De här var ju då rätt så nära varandra vid föregående mellantid, men så har vi då haft Teini som stått stilla en stund. Nu är det inte Teini som är där borta, svänger om. Hittar inte nu riktigt rätt riktning. Nej, då är det nog lite illavarslande om hon inte riktigt hittar den där kontrollen heller. Eller det är som sådär ett tecken på att någonting är sådär psykiskt inte riktigt där det ska för Marika Teini, bara just om hon mummar den där kontrollen, för den är inte så speciellt svår. Den syntes väldigt bra där uppe. Det var ju ingen avgörande bom, men illavarslande inför slutet på stafetten där om hon fortsätter att tappa Marika Teini. Ja, inte kan man säga att hon på knä ser ut att vara uppskrapat lite. Knä har hon något blod på, men svårt att säga hur allvarligt det är, men trots allt alltså häpnadsväckande att hon har tappat nästan minuten på Linné här på en sån här sträcka där hon absolut inte borde tappa utan får hoppas det reder upp sig för Kalevan Rastis Marika Teini. Det ser vi snart den här lilla bommen som hon gjorde. Det var ingen stor grej, men som sagt det är nog ingen det där kontroll som Marika Teini borde göra någon krok på, den där 14 om allt det som det ska. Nydalen väljer ganska intressant rutt här. Ja, här är ju faktiskt en liten ny sträckning. Första, andra sträckan får lite mer rakt norrut över vägen och hade de här gafflingskontrollerna där. Medan tredje sträckan som vi är inne på nu då löper ett längre avstånd till den här sista backen över den här buskiga sänkan som vi har sett i bild några gånger med löpande kamera. Den är betydligt svårare att närma sig den kontrollen som de har strax på andra sidan sänkan jämfört med de här tidigare sträckorna. De har fått som springa över den här gröna sänkan, buskiga sänkan, och tagit kontrollerna uppe på följande berg, medan den här sträckan då ska ha sin 16:e kontroll, tredje sista kontrollen i sluttningen. Och när vi närmar oss ett sådant ganska flackt bergsområde från en sån här grön sänka, så då är det inte alls lika lätt längre. Så ser vi då att Göteborg inte gör det så bra för tillfället faktiskt. Det är på väg. Man kan ju reta upp det därifrån också, men optimalt är nog absolut att ligga närmare sträckan. Man kan göra som Nydalen gör, att komma via vägen och den där lilla smala passagen mellan höjdkurvorna som ni ser där nära kanten på hygge, och lite grann följa det där sluttningen därifrån. Det kan vara ett helt bra alternativ, eller så kör man rakt, men så speciellt mycket ovanom sträcka här eller på vänster sida om sträckat så finns det nog egentligen ingen orsak att vara, för den blir bara längre, den här sänkpassagen innan kontrollen, om man dras åt det hållet, så det tappar man nog på oavsett.
Ensimmäistä kertaa Jukolassa suunnistajat pääsevät uimaan ihan uima-altaaseen. Jani Simola, sinäkö olet tämän idean takana? Yksi niistä kylläkin, että kyllähän tämä idea on poikinut kilpailun varajohtaja Jari Johansson on ollut yksi tekijä tässä, että tämä allas on yleensäkään tänne tullut. No mikä tämä allas on, missä me nyt seistään? Tämä on lasikuituinen uima-allas, mikä on tehty osittain myöskin kierrätysmateriaalista, eli altaassa on käytetty 22%, altaan hartsista on käytetty 22% kierrätysmateriaalia. No tämä sopii sitten oikein hyvin yhteen Jukolan teemoista, eli hiiliviisauteen, niin miten se sun mielestä näkyy täällä Jukolan viestissä? Kyllä se näkyy sillä, että etukäteen mietitään asioita, miten asioita tehdään ja myöskin ne jäljet tulevaisuudessa, mitä ne tulee olemaan, niin kyllä se kaikki yritykset on sinällään sitoutunut siihen. Vielä eletään aika aikaista iltapäivää, niin ei ole vielä hirveän suosittua tämä uiminen, mutta odotatko tänne paljon väkeä? Kyllä, mä luulen, että tänne paljon tulee porukkaa. Ilma näyttää siltä, että altaalla tulee olemaan ruuhkaa tämän päivän aikana. Kiitos. Ja, nu ska det bli intressant att se vad som händer egentligen där ute i terrängen. Här finns det chans att vi får en riktigt spännande ankaretapp ännu att se fram emot. Ja, för tillfället är det ju jättespännande. Ingen har hittat den tredje sista kontrollen ännu. Göteborg retade upp det på ett bra sätt, men sedan så korrigerar man för mycket åt andra hållet då igen och befinner sig strax söder om kontrollpunkten, medan Igtisa löpte bra mitt på sträcket, men sedan så drogs man iväg alldeles för långt vänster. Och båda gör nu absolut ett icke optimalt utförande på den där sträckan, men här verkar ju Sanna Fast i alla fall få ordning på torpet och hitta kontrollen, men visst tappar hon lite tid här. Vi ska kolla när de kommer, det här följande lag, hur mycket de möjligen har tagit in. Och hon har ju själv ingen koll på nu att är hon först eller är hon inte. Nej, det vet hon absolut inte. Det är lätt en stressad situation det här nu också när man vet att man har bommat. Man vet ju förstås, hon kan ju tänka att någon har farit om, och på det sättet man vet nog som löpare ändå många gånger överraskande lite hur de andra lagen placerar sig, så jag tror absolut att hon är stressad och kanske tänker att hon har gett ifrån sig ledarpositionen nu redan. Och när stressen kommer in då finns det möjlighet att det fortsätter lite darrigt också, orienteringen. Men nu har hon inte mycket kvar att jobba på ännu. Nu är det bara en riktigt kort putt in till den näst sista kontrollen som hon har kvar. Ja, lite osäkerhet ändå. Hon kommer nog helt bra. Här har vi en punkthöjd som finns på kartan. Till vänster borde vi ha en sten. Punkthöjd, sten. Kombinationen borde kanske leda in henne rätt. Här har vi kontrollen då är det den sista svåra kontrollen. Sen kommer hon bara att rusa ner här mot TC. Så hon klarade sig med blotta förskräckelsen, men lite darr på ribban där på slutet i alla fall för Sanna Fast. Ja, det kan hända att det här gjorde att också ankaretappen kan bli riktigt spännande ännu att se fram emot. På 10 mila var faktiskt Sanna Fast förpassad till andra laget, men var ju en stor bidragande orsak till att vi hade en dubbelseger då, trots allt för Göteborg. Löpte i kapp Elin Månsson inför den första laget, som gjorde en jättebom redan till den andra kontrollen. Och sen drog hon ifrån och skapade lucka för Göteborgs andra lag på 10 mila. Nu är det hon som skapar lucka för Göteborgs första lag på Jukola, och först ut har vi Sara Hagström. Det ska nog mycket till att stoppa dem den här gången också. Men vi har sett att också de här topparna kan göra ganska ordentliga bommar till och med. Så är det. Och banläggaren lovade ju lite twist ännu här på ankaretappen också. Vi ska se vad som återstår av Essen i rockärmen hos Stefan Karlsson. Så har vi Igtisa också redan inne på här växlingsområde småningom. Ska också distempa. Ja, hon räddade upp det ändå ganska bra. Risken finns absolut att man i ett sånt där område som den tredje sista kontrollen ligger i börjar snurra och får inte fast någonting och det där snurrar fram och tillbaka. Men hon räddade upp det bra ändå här, Ola Hornik, och kommer in på en jättefin andra plats. Närmade ju sig trots allt, tog ju en minuten på slutet här. 37 sekunder differensen här då Göteborg ut som etta. Sara Hagström, och sedan för Igtisa handlar det om Hanna Wisniewskaja. Och faktiskt så fick Alexandra Hornik, i och med att Sanna Fast hade lite darr på ribban på slutet, så hade
Alexandra Hornik ungefär 10 sekunder snabbare löptid som helhet då på sträckan, så inga stora marginaler där heller. Men en fin sträcka av Polens Alexandra Hornik. Och så har vi redan följande lag in på snittslingen då, som tog de här sista kontrollerna väldigt bra. Nydalens Helena Karlsson, Linnés Oda Schäle. Jättefina sträckor av båda två. Och det är nog också fortfarande nog inom, vad ska vi säga, räckhåll också för de för att kunna ta ikapp Göteborg. Ja, verkligen. 1,5 minuter är inte mycket. Nej, men här ser vi då vad som händer för tillfället. Tora Tuna har faktiskt löpt den här sträckan väldigt bra hittills, men nu är det de som börjar snurra på den här tredje sista kontrollen. Ni ser Marika Teini har hittat den, så hon kommer snart att vara på väg mot Gärdet här på sista sträck, eller vid sista kontrollen. Pohjantähti ser väl ut att hitta den för tillfället. Lahti retar upp, men Pyrintö drar förbi kontrollen, och kanske det mest anmärkningsvärda av allt då, att Pan-Århus och Tora Tuna snurrar för tillfället och ser ut att göra en stor bom. Ja, Teini kommer också hon nu till växling. Så helt hyfsat. Vad månne den där pitstoppen hon hade där egentligen berodde på, det får vi säkert reda på här i intervjun. Klarhet i det. Och, ja, alltså visst är de som med i matchen, men den där minuten är lite onödig där nu. Det skulle vara så mycket bättre utgångsläge där att gå tillsammans med Nydalen och Linné, som Kalevan Rasti absolut skulle haft möjlighet till. Mia Niittynen är den som är ankaretappens löpare för Kalevan Rastis första lag. Och minuten ska hon försöka plocka in då, för att komma här i kapp Nydalen och OK Linné. Inte ser hon ut att halta, inte ser det ut att vara någonting speciellt. Nej, det var lustigt. Och visst är det varmt och visst ska man stanna och dricka och sånt, men jag tror nog inte man stannar och dricka, eller att Marika stannar och dricka så där länge heller inte. Så lång sträcka är det nog inte heller som man tjänar på att sörpa i sig sådana mängder heller. Kanske hon är sån kamelen, tankar några 100 liter i gången. Så det Pohjantähti vi väntar på som näst då. Gör ju en bra stafett där de håller ihop det. Ja, Byåsen först här på 6:e plats. Ja, Byåsen såklart. Vi glömmer bort dem när de utan GPS så går under radar, men en jättefin stafett av dem också. Ja, de var alltså 82 i fjol och håller de på att klämma in sig bland de 10 främsta. Har vi Lene Berg Hansen på sista sträckan. Ett lite oskrivet kort för mig, måste jag erkänna. Det är upp till bevis för henne. Så då har vi Anna Haataja strax vid målstämplingen, och också faktiskt Lahden Suunnistajat. Elisa Mattila, nej vad heter hon? Elisa Mattila, ja. Såklart. Och också Västervik i kölvattnet där bakom. Så Lahden Suunnistajat faktiskt kom jättestarkt här på slutet av sträckan. Det såg kanske lite darr ut i början, men sedan tog hon de sista kontrollerna så pass bra så att det faktiskt är Elisa Mattila som har den snabbaste sträcktiden så här långt. Man såg på Anna Haataja när hon kom här på målrakan. Det har nog varit en tung färd. Hon grimaserar väldigt. Och Pyrintö har vi här. Ja, alltså visst är det ju en del lag som kommer närmare täten i och med att Sanna Fast hade lite osäkerhet här på slutet, så det trycks ju ihop lite grann ändå, men det här 4,5 minuter och mera så är ju nog ganska långt upp lika väl. Den här ankaretappen är ju den längsta, 7,7 kilometer. Damerna ska vara ute i över 50 minuter. Lahden Suunnistajat gjorde den där bommen väldigt fort, eller hon läste in sig direkt egentligen, Elisa Mattila där, så den där blev inte så kostsam för Lahtis del, men däremot så ser ni Pan-Århus har ännu inte hittat den här kontrollen heller. Pan-Århus inledde den där bommen tillsammans med Stora Tuna, men sen så stack Stora Tuna iväg och hittade kontrollen lite fortare och borde alldeles strax vara här på målrakan. Där ser vi Marie Olausen då också, men en riktig sån här stafettdödare där för Pan-Århus del tyvärr. Och även Marie Olausen skulle ju ha kunnat vara betydligt närmare utan den här bommen som hon gjorde på slutet, som nog också kostade 2 minuter kanske.
1,5 i alla fall. Så det där... 5,55 för Tove att försöka ta in. För 5-6 år sedan skulle det kanske varit så att kanske det är möjligt. För då fanns det ingen Sara Hagström som gick ut som etta heller. Nej, alltså jag tror de kan topp 3 kan de nog ta upp sig till ännu. Så pass stark är nog Tove, så jag tror hon kan vara topp 3, men Göteborg så ska det nog mycket till för att fånga. Ja, det här är nog en terräng som passar också Tove ganska bra. Här är det nog turbon som får slå på. Sanna, fast du stack ut som etta, du kom in som etta, men det var en helt annan Sanna som kom i mål. Vad var det som hände? Jag tappade helt riktningen på slutet till blev det tredje sista kontrollen och förstod inte alls vad jag var. Jag såg liksom arenan därifrån, så jag förstod att jag var helt snett, men det var en tuff avslutning. Jag trodde att alla lag hade liksom kommit förbi. Så. Vad tänkte du då? Då tänkte jag att nu har jag sabbat det här. Men det var ju skönt att se att vi fortfarande var först. Vad var det som hände? Nej, jag tror jag bara var trött på slutet och inte tittade tillräckligt mycket på kompassen, och så gled jag alldeles för snett. Det lyckades till slut. Tack så du ha. Tack. Ja, inte en helt nöjd Sanna fast där. Visst har hon kapacitet att springa bra mycket fortare än sådär, så på det sättet förstår jag henne. Men befinner ju sig i förarsätet ändå. Och vi har nu Tuomis då, ger över kartan där då åt Arne Dyrkorn, som också har gjort en bra försäsong och på väg till VM. Stark löpare ut där på den sista sträckan för NTNUI. Marika Teini, me näimme jo GPS-seurannasta ja viestiseurannasta, että sinulla on ollut aika tapahtumarikas 3. osuus. Lähdetpä vähän purkamaan. Mitä kaikkea siellä on tapahtunut? No mistä sinä nyt lähtisi? No, kyllä mä oon aika pettynyt taas. Et en tiedä mikä siinä on niin pirun vaikea tehdä semmonen oman tasosuoritus. Ykkösellä pikkukoukku, sit meni pitkään hyvin ja sit just tämän maaston klassikko, yksi huono vihreän ylitys ja siihen samaistusvirhe. Siinä olisi ilmeisesti ollut kärki aika lähellä. Ja sit vielä siihen kruunuksen päällä sukelsin pää edellä semmoseen ojaan, kompastuin just siinä ojan reunalla ja löin pään siihen ojan penkkaan sen verran kovaa, että siinä piti kyllä aika hetki keräillä ja miettiä, että onko tää nyt tässä, että pystyykö vielä juoksemaan. Siinä oli onneksi juomarasti ja sai vettä ja henkilökunta katsoi, että näyttää siltä, että on kaikki raajat tallella. Niin pystyi jatkaa, mutta ei oli se kyllä niin sen jälkeen. Oli se kyllä vaikea, kun ei mennä niin pysyä enää kärryillä, että millä välillä on. Et otin aika tiekiertoa sen jälkeen, kun oli niin ihan jotenkin. Oho. Nyt ei muuta kuin katsomaan, mitä Miia tekee ankkuriosuudella. Toi myös selittää nyt sitten sen, miksi me näimme kartasta, että olit vähän pysäksissä, mutta mehän toipumaan, Marika. Yes, kiitos. Ja, hon hade alltså helt enkelt fallit och slagit huvudet. Det förklarar att hon stod så pass länge där vid dryckestationen, fick lite vård och hjälp där och fortsatte i alla fall, men hade svårt att koncentrera sig resten av etappen efter det. Det förklarar ju en hel del. Ja, kände sig snurrig resten av loppet och tog sådana lite säkrare vägval, men höll ju trots allt ändå ganska bra fart där på slutet. Och det där räddade på det sättet stafetten för KRs del, men synd sånt där när det händer olycksfall och man faller och slår huvudet, så sånt är inte riktigt att leka med ändå. Ja, kanske tur i oturen att det skedde så nära den där tankningsstället där i alla fall. 4-5.
Ser vi Sara Hagström på väg ut till vägen efter den här första TV-kontrollen där vi fick hennes tid då redan. Här har vi en del andra löpare också på väg ut genom det här täta buskaget. En del stigar har blivit upptrampade redan. Ska dyka in i skogen här på andra sidan då, lugna ner det en aning på vägen. Det är en tuff gaffling som finns där på andra sidan vägen. Faktiskt en gaffling mellan sträcka 1, sträcka 3 och sträcka 4. Nej, förlåt. Här är mellan alla. Senare kommer ett sådant ställe där det finns mellan sträcka 1, sträcka 3 och sträcka 4. Men här är faktiskt en gaffling mellan alla sträckor. Sträcka 1 till 4. Det finns 4 olika alternativ här på den här backen på andra sidan. Och här har vi nog sett en hel del som inte har kunnat visa GPS hittills, även om backen i sig är ganska lätt löpt och det där fin uppe på dem. Men kontrollerna ligger nära varandra, man dras lätt med lite för långt åt något håll. Så det gäller att hålla tungan rätt i mun här när man ska upp på det där följande berg dit Hagström är på väg. Här ser vi då inledningen, de här gafflingarna, 1:an, 2:an. Gafflingsalternativ mellan sträcka 3 och sträcka 4. Här ska man nog kanske undvika att springa rakt, eller kanske det börjar gå lite stigar som gör att man kan ta sig rakt också, som Igtisa gör, men åtminstone på förra sträckan så tappade Anna Hata lite grann här i början när hon sprang helt rakt där. Beroende på vilken tvåa man har så kan man antingen runda från höger eller från vänster det här allra tätaste där på tvåan. Sedan öppnar skogen upp igen lite grann där kring 3:an och 4:an här där vi har TV. Ja, 2:15 differensiteten nu för Igtisa. Då har ju nog vuxit ganska ordentligt. Hagström stått på gasen riktigt ordentligt här och kanske Igtisa också tappar lite grann på att köra rakt igenom det där gröna trots allt där till den där A-gafflingen. Lite från vänster, en sån vänsterbåge till den A-gafflingen har nog visat sig vara snabbast hittills. Och så även nu åtminstone verkar det så. Om vi jämför Göteborg och Igtisa. Vem är det sen som kommer som trea? Är det Nydalen eller Linné? Eller har någon annan ännu kunnat komma i kapp och närmare? Det är Linné. Jepp, OK Linné. Johanna Öberg har öppnat bra. Eller ungefär samma tempo som Hanna Wisniewska och har inte gjort misstag, men kanske hade för henne också kommit lite grann på vägvalet och kanske lite grann rent fysiskt också i jämförelse med Sara Hagström. Och här måste nämna ytterligare en bild här faktiskt. Pargas IF kom till växling som 21:a. Yvonne Gunelga över Ami Nyman. Ja, jättebra. Så har det ju sitt starkaste kort där då, Ami Nyman, Nagubon då, där på sista sträckan. Så det gör ju en jättefin stafett där. På andra sträckan hade vi ju unga Emmi Virtala och det där på tredje sträckan. Evigt unga Yvonne Gunell som har hållit ställningarna jättefint här på mellanetapperna. Nu gäller det bara att knyta ihop säcken för Amis del. Kalevan Rasti 4, 3.37. Här har nog Niittynen en chans att kunna komma lite närmare. Ja, hon har faktiskt öppnat bra. Alltså både Igtisa och Linné kanske tappar lite grann på sitt vägval till den andra kontrollen, medan Niittynen löser det aningen bättre. Även Nydalen tappar lite grann på vägvalet. Ingen sväng så vitt jag har kunnat se i alla fall för deras del heller någon krok till kontrollen för Nydalens del, men ändå har Kalevan Rasti lyckats ta sig förbi. Det är mycket fast i vilka stråk man hittar att löpa också. Lämnar man fast i busken så får det rätt fort mycket tid också jämfört med att man hittar löpbara stråk några tiotals meter bredvid. Ja, Nydalen först på 5:e plats och 4.24 till täten. Här kommer Lahden suunnistajat. Och vem har vi där? Minna Kauppi och Kirsi Nurmi hade en duell om segern på Slättlandskavlen. Lakeuden viesti här för några veckor sedan. Då var det Minna Kauppi som drog det längsta strået och den stafettliga-tävlingen som vann Lahti. Nu blir det samma det där löpare som får ta en ny batalj om goda placeringar här också på Venlakavlen.
40 sekunder hon upp till Hausken Nordberg. Minna Kauppi. Giganternas kamp. Byåsen 8:e plats. Och så kommer vi ihåg att det var ungefär 6 minuter ner till Stora Tuna. Så märkvärdigt mycket verkar inte Alexandersson ta in. Tvärtom verkar hon tappa tid på tiden. Pyrintö var där, Venla Harju 9:e plats. Och ingen Tove Alexandersson ännu. Det knakar inte ens i skogen. Hon borde nog vara på ingång alldeles när som helst, men hon tappar på täten. Här har vi Tove Alexandersson, 6.32 efter, så tappar en halv minut på täten så där långt. Kaleva Rastissa ankar-etapslöpare Mia Niittynen jämfört då med Sara Hagström. Som leder för IFK Göteborg. Visst är det ju Sara Hagström som är den mer namnstarka av de här. Mia Niittynen har trots allt ändå lyft sin nivå väldigt bra de här sista åren. Har ju varit utanför landslaget egentligen hela tiden nu här annars de här sista 10 åren, men helt de här sista åren har tagit sig upp till en ny nivå, vilket gör att hon också är på väg till VM om några veckor i Schweiz. Stora Tuna alltså 6.32 till täten. Och så drar det ut här då också ner till Igtisa. 2.15 efter senast. Men ingen Igtisa. Kärki tulee. Tietän kommer ropa någon av motionärerna där, och det är istället Linné som går upp på andra plats. Kaleva Rasti på 3:e plats. Ja. Och Mia Niittynen går ju jättebra. Jättebra inledning av Mia Niittynen där på hela sträckan. Igtisa gjorde faktiskt en sväng in i den här föregående gaffel som fanns bara ett 10-tal meter uppe i det var den här E-branten som Igtisa gjorde en sväng på där på den 6:e kontrollen. Här ser vi väl den också. Gafflingsalternativen, 4 alternativ, varav det här 1:a alternativet innebär att man ska sticka ut i helt annan riktning från den 4:e kontrollen. Det är Lahti som har det alternativet. Ska våga sticka ut åt helt annat håll. Har en lite annan ingång då till den här sin kontroll där, LS37, alltså Minna Kauppi. Sammanstrålar med Nydalen där. Pohjantähti kommer från helt andra hållet. Men de ska väl ha chans i alla fall att kunna komma ganska samtidigt till bron i alla fall. Där såg ni hur den såg ut i sin helhet och den här Gafflings den där varianten som vi hade uppe på det där tidigare berget som var gaffling mellan samtliga sträckor i Venlakavlen. Borde det väl vara just Pohjantähti och Lahti som vi väntar på så näst. Ja, här har vi Pohjantähti. Där. Nurmesdan, Hausken, Nordberg. Någonstans där bakom också. Nydalen gjorde en liten krok där in till föregående kontroll, Hausken Nordberg, vilket gör att giganterna sammanstrålar. Hausken Nordberg och Minna Kauppi har löpt många bataljer i landslaget här tidigare också och får göra det igen i klubbdressen. Vi har då
inte allt för många sekunder eller upp till pohjan tähti, bara 10 sekunder. Joo, 8. Men i täten så går Sara Hagström som en klocka, inga konstigheter överhuvudtaget så här långt. Hon har helt tydligt tagit ännu ett steg framåt, går från klarhet till klarhet. Sara Hagström vann sin första världscuptävling i norska Moss här tidigare när hon vann medeldistansen. Nu ser hon lite osäker ut direkt, jag börjar skryta på henne då, men annars så här långt har hon gjort det alldeles perfekt. Har helt tydligt tagit ett steg framåt, har spenderat mycket tid i norra Italien under egentligen hela våren, varit i Skandinavien och löpt några tävlingar, men annars spenderar nästan all sin tid i norra Italien och träna där i synnerhet för att klara av de här krävande kuperade terrängen i Schweiz som väntar i VM om några veckor. Och det där gjorde en liten skönhetsmiss in till den där förra kontrollen. Hade inte riktigt koll på hur det här området nära det där 10:e kontrollen skulle se ut, men tog den helt bra. Däremot så spårar ju Igtisa ur som ni ser till den 8:e kontrollen, tappar riktningen totalt över den här höga backen som man har tagit sig över innan den 8:e kontrollen, och tappar ju som absolut nu då Kalevan Rastis och Linnés ryggar, varav Kalevan Rastis ser ut att gå riktigt starkt och skakar till och med lite grann av sig Linnés löpare för tillfället. Ja, det var lite smådarrig öppning för Hanna Wisniewska. Ja, inte riktigt bra faktiskt. Nu retar hon upp det och kommer väl att få sällskap så småningom av Pohjan Tähti, Lahti och kanske Nydalen också, om Nydalen tar sig in i kontrollen bra därifrån. Kanske, ja, nu tar hon nog den också, så vi kommer att ha fyra löpare väldigt snart där då också som kämpar om 4:e platsen. Så visst, det klumpar ihop sig ändå. Igtisa svajar nog helt tydligt på flera ställen så här långt i stafetten på den här sträckan. De hade väldigt, väldigt bra. De 3 första etapperna hängde bra med, men kanske det blev lite för spännande här på slutet. Stressen slog in. Västervik har ju faktiskt en bra ankarlöpare också i danska Nicolin Friberg-Klysner, men gjorde också en sväng här i det där på gafflingskontrollerna här i början och har tappat lite mark. Skulle faktiskt ha möjlighet att vara där på samma ställe som Stora Tuna annars. Och differensen är 6.26 i täten för Stora Tuna, så Alexandersson tar inte in på försprånget. Nej, hon kan ju visserligen plocka placeringar ändå, för det är ju inte så många som håller det här Sara Hagströmska tempot. Men det är ändå 1 minut upp till Minna Kauppi också. Ja. Här kommer Helsingin suunnistajat, tai är väl i Kaasiku. Tog kanske lite överraskande till och med ett EM-guld på hemmaplan i det där Estland i förra årets augusti. Det var nog ett ganska överraskande guld. Det där. Nej, inte guld utan medalj. Medalj skulle jag säga. Brons blev det väl där. Överraskande medalj. Det är inte riktigt den nivå som hon har varit på Eveli Kaasuko annars, även om hon löpt länge i det estniska landslaget. Kanske lite hemmaplansfavör där. Kände till alla buskage. Det var ju annars ganska framgångsrika tävlingar för Finland då när det där vi plockade medaljer då, framförallt genom Marika Teini och Venla Harju, men även genom Elias Kukka med ett brons på här sidan på långdistansen. Kalevan Rasti där. Nummer 37, Veera Laakso-Viita. I lilla bilden där i hörnet ser ni då hur GPSen rör sig för täten.
Ja, ingen stor grej, men lite närmare linjen skulle jag nog gärna vilja ha den här stora gruppen med Igtis, Nydalen, Lahti och Pohjan Tähti. Man kan nog ligga närmare linjen därför det är så pass god sikt och löpbar skog där som man kanske kunde ligga ännu närmare in på linjen. Men Stora Tuna som nu närmast jagar bakom ser ut att välja lite samma stråk så här långt i alla fall. Men då Kalevan Rasti och Linné redan tagit kontrollen och har ett lite buskigt parti framför sig som man kan väja för lite grann till vänster eller lite grann till höger. Det ser ut att väja lite grann till vänster så här långt. Mia Niittynen förarsäte där. Och Rastikarhut som också hängde jättebra med i inledningen, nu på 19:e plats. Inte på något vis dåligt för Rastikarhu, men trenden var lite nog nedåtgående här på sistone för Rastikarhut. Så skulle det väl inte allt för länge när vi ska ha Pargas IF också kanske på kommande. Och spana efter Piffens färger här när som helst. Så har vi Järla, Caroline Olsson bland andra. Jag blev ytterligare om det svenska VM-laget den här gången. Det var en stor besvikelse för henne. Jag har också tränat ordentligt i de här bergstrakterna där vi ska löpa orienterings-VM om ungefär en månad i schweiziska Flims. Men blev utanför det starka svenska landslaget där. Och så har vi löpande kameran som har hängt på Mia Niittynen och Johanna Öberg. Vi är snart framme vid 11:e kontrollen, en sten. Ska vi ha 2 punkthöjder och en sten. Där har vi den och det gick bra för deras del. Det är ganska krävande att ta sig till den här kontrollen. Som ni kanske såg, det fick kliva över många döda trädstammar. Ett sån här riktigt tätt buskage där och det kommer lite fler av de här buskagerna här efter den här 11:e kontrollen som ni ser i lilla bilden. Här var den här gafflingen då som var mellan sträcka 1 och sträcka 3 och sträcka 4. Och som ni ser så har inte banläggarna sparat på krutet direkt när det gäller att placera kontrollerna in i det gröna. Till exempel den där G-kontrollen i ganska så tätt björksly. Men helt genomförbar. Det var nog möjligt att ta sig dit, men det var inte speciellt lätt. Och som ni ser så ska man som veta vart man är på väg helt enkelt. Det var här som det redan på första sträckan kom ordentliga missar innan TV-kontrollen vid kontroll 13. Men Sara Hagström har gjort det bra. Vi ska kolla hur det går nu sen senare. Vi ser att de har olika kontroll. Kalevan Rasti har G, den här höjden inne i det täta, medan Linné har H. Och även om den här G är inne i det tätaste så är det kanske på sätt och vis lättast att ta den eftersom man kan dra med lite grövre pensel då igen därifrån till kontroll 13. Man behöver hålla den här kanten där då bara inte riktigt lika noga planera var man tar sig igenom det där gröna, medan Linnés H-alternativ innebär, om man ska göra det till perfektion, kanske att man ska ligga lite närmare linjen än vad hon gör nu och så sedan så rätlinjigt som möjligt ta sig igenom det där gröna och dessutom veta exakt var man kommer ut på andra sidan. Då ska man ha hjälp av de här branterna där innan och reda upp det på det sättet också, att man tar lite safear där och tar ett stopp där innan H-kontrollen så kan man nog ta den bra på det sättet också. Men optimalt för Linnés del skulle kanske vara att våga ta ett eget alternativ här och inte riktigt, åtminstone riktigt löpa via G-alternativet utan lite närmare H. Men ja, kanske du var där i alla fall, ser lite ut på GPSen som att de skulle dragit förbi, men jag misstänker nog att de har varit via Kalevan Rastis G-alternativ där trots allt. Det ser ut som att Alexandersson har problem att hitta sin kontroll. Ja, hon har inte riktigt varit konsekvent genom det där gröna, just som de flesta hittills har rundat från vänster.
in i den 11:e kontrollen. Ni ser att Tamperen Pyrintö kommer från andra hållet, från höger. Det kan vara helt bra det också. Men Stora Tunas Alexandersson var nästan framme vid kontrollen, men så tog hon vinklar lite för brant genom det där gröna täta området och fick ta en extra sväng för att säkra upp. Och där tappar hon tid. Hon får inte ryggarna alls på de där löparna strax framför som redan har gett sig iväg på nästa backe. Ja, över 3 minuter var differensen i föregående mellantid för IFK Göteborg till Kalevan Rasti. Nu 2. 4.40. OK Linné. Bra löpning nu av Niittynen. Ja, och bra räddade hon upp det där också. Johanna Öberg, så båda gör det bra, men förlorar fysiskt lite grann hela tiden åt Sara Hagström som har en riktigt bra dag på jobbet idag också. Ser vi då sen Pohjan Tähti, Nydalen och Iktsa råkar faktiskt ha samma gaffling allihopa, medan Minna på nytt får ta eget alternativ. Ni kommer ihåg där vid den här tidigare gafflingen efter första TVn så hade ju Minna också avvikande gaffling jämfört med de andra, men har ju gjort det jättebra hittills, och tanken är ju nog att de ska vara lika snabba. Det strävar man ju absolut till nu också nu för tiden. För kanske det var mer det där att man accepterade att olika alternativ fick skilja lite grann i tid, men nu vill man nog att det ska vara möjligt i alla fall om man utför det väl att det där löpa mer eller mindre på samma tid genom de här olika gafflingsalternativen. Nydalen och sedan Pohjan Tähti. 6 minuter till täten. Då ska då Lahtis Minna komma från helt andra hållet, och där kommer hon. Kommer nog att få ryggarna på de andra på väg ut härifrån då i alla fall. Får där Iisa sedan nästan i ryggen genast. Har vi ett lite längre vägvalsavstånd då härifrån TV-kontrollen till den 14:e kontrollen. Och sedan efter det så ska vi ha ny TV-kontroll ganska snart vid den 15:e kontrollen. Och IFK Göteborgs Hagström ser ut att lösa det hela väl. Tar lite grann runt via en väg där som ni såg. Och ja, det där är ett bra och säkert vägval. Intressant att se då sen om den här gruppen där bakom tar samma val eller vad de riktigt gör. 7 minuter är det över till täten nu för Stora Tuna Tove Alexandersson. Stora var förväntningarna att hon skulle kunna ta in på försprånget, men räcker inte riktigt till idag. Lite darrigt. Så är det. Ja, nej, det är ju på intet sätt dåligt. Det är ju bara med Tove mått mätt så har vi så höga förväntningar på henne att hon ska kunna ta in tid på vem som helst. Men nej, det är inte riktigt den formen på Tove just nu för tillfället. Men intressant att se om hon plockar de här lagarna framför eller inte. Som också gör det ändå väldigt bra. Alltså just Lahti Pohjan Tähti. Den gruppen gör ju det jättebra. Alltså det är ju som häpnadsväckande egentligen att Stora Tunas Alexandersson har så där svårt att få ikapp minuten på Minna Kauppi, men det är inte så lätt det heller om man har en Minna som är riktigt hungrig. Här ser vi att Göteborg tog ett ganska rakt vägval här i början, men sedan därifrån sneddade man snett ut till den där vägen. Längs den där passagen där under nu, så där har det löpt många löpare i olika riktning tidigare, så där tror jag det finns ganska bra upptrampade spår också. Strax framme vid den 15:e kontrollen till och med också har vi Göteborg. Vid 15:e kontrollen borde vi ha ny TV. Kalevan Rasti tog ett annat vägval där i början, så skiljer det ju faktiskt på sig. Nydalen Pohjan Tähti tar ett vägval i början, eller sådana minivägval i början. Lahti tar lite annorlunda, så nu för tillfället ser de inte varandra i alla fall. Löper förbi ett grönområde ganska nära strecket.
i början av avståndet. Sedan när vi kommer ut på storskogen kan nog minna se ryggarna där framför i alla, snett framför i alla fall. Pyrintö med Venla Harjuhan då 8 minuter, dryga minuten också efter Alexandersson. Nu är det ju lite väntat att det är IFK Göteborg som tar hem det här. Men det har varit överraskande bra tävling sen bakom Göteborg. Ja, jo, den lever ju fortsättningsvis. Det är lite ovisst att säga vilket av de här vägvalen som är bättre. Utgången har varit ganska bra då för Kalevan Rasti och Linné som valde att komma från höger här i utgången, använda sig av vägen. Men då härifrån och framåt så är det ganska mycket sådana här gröna passager, grönsträckade passager med tät skog. Medan Nydalen och Pohjantähti har möjlighet att göra det här slutet lite mer som Sara Hagström då använder väg på slutet. Så det ska bli intressant att se. De verkar ganska hungriga och starka där bak nu då igen. Nydalen Pohjantähti verkar för tillfället ha lite bättre tryck i pedalen än Minna Kauppi i alla fall. Och så verkar Stora Tuna ha fått upp ångan där bakom då ännu också. Så det kan ju bli riktigt spännande ännu. Det här till och med om andra platsen. Mm. Här någonstans ska vi väl ha Sara Hagström. Nej, kameran hann inte med heller. Hon hade hunnit passera vägen redan när vi kom fram dit. Men här ser vi det där vägvalet jag talade om, att Kalevan Rasti Linné har en lite grötigare väg därifrån och fram då, även om det nu är helt genomförbart. Medan Nydalen och Pohjantähti antagligen söker sig ut till den här vägen och tar kontrollen därifrån. Lahti går rakt på. Stora Tuna verkar dra in på den ryggen då, på Minnas rygg. Och det där är nog lite risk att man lämnar fast i det där mörkgröna där i alla fall. Det kan finnas något bra stråk där, men har man otur så kan man nog tappa tid där också, just i det där täta grönområdet dit Lahti och Stora Tuna på väg där rakt. Så har i alla fall varit fallet för de som har löpt igenom det där åt andra hållet i början på sträckan. Ja, det verkar ju nog som att Nydalens vägval är det där snabbaste som vi sett många ta upp via vägen. Ja, och nu verkar Pohjantähti kämpa att hänga med och ta nog kanske inte det riktigt bästa mikrovägvalet där heller, väljer att löpa uppe på den här lilla platån där, medan Nydalen hittar kanten, och den där kanten där som Nydalen nyss använde för att ta sig ut till vägen var riktigt snabblöp. Där var det sån här riktigt torr skog med riktigt bra underlag, faktiskt nästan såna här små släpstigar efter tidigare gallringar också som hjälpte igen. Så nu har Hauske Nordberg riktigt fått upp tempot där, och nu är det nog hon som i första hand närmar sig duon Kalevan Rasti Linné. Här Suunta Jyväskylä som 14 vid föregående mellantid. Paimio Rasti där genast hack i häl. Här ser ni just den där lilla svängen som Pohjantähti gjorde upp på det där. Det är ju inte många höjdkurvor det handlar om, men eftersom det var snabbare att löpa nedanför i kombination med att hon kanske lite grann börjar tröttna också fysiskt, Kirsi Nurmi jämfört med Ann-Margrethe Hauske Nordberg, så har differensen plötsligt blivit nästan minuten då i ett huj mellan Nydalen och Pohjantähti, medan Stora Tuna och Lahti ska komma lite från andra hållet, men de har nu åtminstone inte jämfört med Nydalen tagit in nämnvärt, ser det ut som, så här långt på sträckan. Intressant att se när vi kommer fram hit till kontroll 15.
Tyst i skogen bakom Göteborg. Differensen var ju senast 4:40 till Kalevan Rasti. Så att nu är vi väl uppe i 5 minuter. Jo, gällande segern tror jag inte vi behöver fundera så mycket längre ifall det är någon som ännu gör det. Men det är ju en verkligt spännande kamp här om andra platsen. Nu börjar det att prassla någonstans, knaka. Där kommer och där nummer 4 Jo Kalevan Rasti och så det Linné hack i häl på varandra. Men som ni ser här då på grafiken också så är Nydalen inte särskilt långt bakom en riktigt hungrig Ann-Margrethe Hausken Nordberg där. Har inte mer än kanske 25 sekunder upp till den här duon. Vi ska kolla när hon närmar sig. Där var Göteborg på den kontrollen. Egentligen strax ovanför våra huvuden här, kontroll 17, men sedan så gör man en liten sån där extra länk som ingen sträcka tidigare har gjort på den här sista sträckan. Så nu är det bara 3 orienteringskontroller kvar för Göteborg och så sedan är det målrakan. Ja, Hausken Nordberg har också varit och stämplat nu halv minut efter Öberg och Niittynen. Jo, där lever det nog gällande andra platsen i högsta grad. Det här är ju absolut differenser som kan ätas upp ännu, för det är krävande kontrolltagningar kvar i den här sammanslutningen där vi såg stora misstag. På slutet av förra sträckan, på tredje sträckan, så har vi en kontroll innan den här kontrollen som helt nära målområdet som Sara Hagström nyss stod. Så där går det jättefort en halv minut om man ens lite börjar fundera var man är och var man det där har kontrollen. Här är det väl Pohjan Tähti möjligtvis nu och Kirsi Nurmi som inte riktigt kommer rakt på den här kontrollen heller. Krokar lite grann på den här. Det är överraskande för det var så bara god sikt uppe på den där backen ändå, så jag tycker man skulle se den direkt, den där stenen i alla fall, även om man inte ser skärmen. Men då borde vi ha Stora Tuna väldigt nära henne då igen. Där kommer hon. 20:30. Som vi jämför med Pohjan Tähti så tar ju Stora Tuna in och Lahti borde vi ha i kölvattnet där också, men jämfört med till exempel Nydalen så har ju Tove tappat på det här långa avståndet som vi hade här nyss till den här kontrollen innan den här som vi ser i bild. Det här rakt på alternativet var inte den snabbaste, utan det var nog snabbast att göra just som Nordberg gjorde eller som Sara Hagström gjorde, just norr via vägen. Det är väl lite det också att det börjar tynga i benen ganska ordentligt i det här skedet, och får man då lite hårt underlag så är det betydligt lättare att hålla farten också. Här börjar småningom fotografer och så vidare rada upp sig för att ta Göteborg i mål. Lagkompisarna syns inte ännu till. Ja, det går bra för Göteborg för tillfälle. Vinst förra året på Venla-Kavlen, vinst i år, dubbelvinst på det där 10 mila i Skellefteå och vinst också idag. Som lagledaren sa igår där på pressinfo också, det känns som att när man får allt att stämma och har löpare som trivs tillsammans och som vågar göra sin grej tillsammans och förstås individuellt har den där nivån som krävs, så då är det som ett självspelande piano. Det funkar helt enkelt, och det är ju som inget snack om saken idag. Det är ju en knockout-seger jämfört med alla andra, men ändå inte överraskande på något sätt. Nej, inte kan vi någon säga att det är överraskande. Det är Göteborg som tar det. Nej. Större överraskning skulle det vara om Göteborg inte skulle ha tagit. Nästan.
Kauppilod alltså 15 sekunder efter Alexandersson vid föregående mellantid, har nästan 1 minuts försprång sedan till Igtisa och Wisniewskaja som ligger 8:e. Det här som vi har i bild är då den här kontrollen helt ovanför våra huvuden här vid det där målområdet. Den 17:e kontrollen, en punkthöjd där vi som näst ska ha några lag. Det ser ut som att Kalevan, Rasti och Linné går bra fortfarande. Man kan gå på lite olika sätt in till den här kontrollen där vi har kameran. Man kan gå lite, safea lite runt, stiga någon höjdmeter för att få lite bättre löpbarhet uppe på slutningen, vilket Sara Hagström gjorde. Man kan gå rakare på då också, vilket Linné och Kalevan Rasti ser ut att göra för tillfälle, och även Nydalen där bakom. Men jag tror nog det har funnits ställen här, till exempel in i den här föregående kontrollen när man löpte på kanten av ett sådant stort kalhygge, så har det nog funnits ställen där Hausken Nordberg har sett de här löparna framför. Det tror jag faktiskt, för 30 sekunder ser man nog på ett så pass stort öppet hygge. Sedan är förstås risken att man blandar lite grann på andra löpare då också, men jag tror nog att Hausken Nordberg har kunnat skymta de här löparna framför här på väg till den föregående kontrollen, och har man bara den här riktiga turbon då så kan man nog lätt dra ikapp, men nu har det faktiskt gått andra vägen, att utan att Nydalen direkt har bommat åtminstone hittills, så är det Kalevan, Rasti och Linné som har svängt på steken igen och har greppet om andra och tredje platsen. Och imponerande och roligt att det ändå svänger här i kampen bakom Göteborg. Och nu växer det ganska ordentligt till Hausken Nordberg jämfört med det nyss var. Ja, alltså än så länge det är inte att Nydalens Nordberg skulle ha gjort åtminstone stora fel, förutom att hon för tillfället tar sig lite väl långt upp på den här slutningen. Så länge hon nu skulle vika rakt indistinkt så skulle det inte vara någon stor bom, men om hon nu fortsätter ens lite längre framåt utan att vända till vänster, så då börjar det vara en bom av Nydalens del. Men Linné och Kalevan Rasti tog den 16:e kontrollen jättedistinkt och intensivt och bra. Så det var nog ändå till största delen det att Kalevan Rasti och Linné utförde det så bra från första början som gjorde att Nydalen aldrig fick ryggen av dem. Och faktiskt nu så fortsätter hon längre fram, Nydalens Hausken Nordberg. Och det där tappar nog, som det ser ut nu, greppet om en möjlig andra och tredje plats slutgiltigt. Och nu börjar hon småningom se den tävlingscentralen här, Sara Hagström. Nu är det inte mycket kvar mer. Så här nära är man. Och där har vi henne. Bugare bockar och ytterligare en triumf här för IFKs Göteborg. Och nu kommer också lagkamraterna fram där emot henne. De har alltid i världen att jubla på väg in mot mål. Över en seger, dubbelseger då, alltså 10 mila seger för IFK Göteborg, nu också Venla seger. Det blev det också i fjol för IFK Göteborgs damer. Norsk på första etappen, schweiziskt på andra och svenskt på tredje och fjärde sträckan när det gäller nationaliteten på löparna. Ja, oslagbar kombo det idag. Lundanäs, Eversol fast och Hagström på sista etappen. De hade ju egentligen grepp om det här hela vägen, kan vi väl lugnt säga. Klara ettor, IFK Göteborg. Där i mål. Och så är det bara att börja vänta och se vem som är tvåa, vem som är trea. Efter den här kvartetten. Ylivoimainen esitys Sara Hagströmiltä tällä alkuosuudelta. Ei vain voinut mitään hitaan muille, vaan
Och det hinner nog jubla här en stund ännu innan följande lag kommer in. Ja, det är nog verklig dominans. Och även om det blev lite där på ribban där, både för Simona Ebersold och framförallt för Sanna Fast, så var det som aldrig något snabbt kom saken i alla fall. Det visar ju bara deras överlägsenhet, att de vinner så här överlägset, även om de hade lite problem där på sträcka 2, sträcka 3. Ja, fast inte hade perfekt orientering så var de bara fysiskt helt enkelt så mycket starkare än de övriga. Så är det. Här ser vi då Nydalens Nordberg gjorde en ganska stor bom sist och slutligen in till kontroll 17, men sedan sticker ju både Pohjantähti och Nydalen ut alldeles fel också till kontroll 18. Och som ni ser så har ju Tove Alexandersson från Stora Tuna passerat då för länge sedan, medan Kalevan Rasti och Linné fortfarande springer hand i hand där och kämpar om andra platsen. Plockar upp Stora Tuna ett antal placeringar, det gör hon, Tove Alexandersson, men tidsmässigt så kommer hon inte närmare. Och sedan är ju Sara Hagström otroligt bra också, det ska vi ju komma ihåg. Hon är riktigt grym för tillfället, kanske världens bästa orienterare just nu. Ut från den här 20:e kontrollen så kan man ju köra lite grann mer som Kalevan Rasti och Linné gör, lite grann följa med höjdkurvorna, aningen från höger. Men jag tror nästan det finns chans att göra det ännu lite bättre om man tar lite vänster om sträcket, för då håller man sig lite mer uppe på. Och som sagt, att har man två alternativ, att man kan hålla sig lite mer i slutningen eller lite mer uppe på, så ska man i den här terrängtypen absolut välja lite mer uppe på, eftersom slutningarna är stenigare helt enkelt, det är hårdare och bättre botten. Aningen vänster om sträckan, någon stor rundning ska man ju inte ta, men aningen, någon kanske 15 meter vänster om sträckan och rätlinje därifrån tror jag det är möjligt att utföra det ännu lite snabbare där till den näst sista kontrollen dit de här två lagen är på väg, men de väljer samma alternativ och ja, hugget som stucket här, ingen deras kanske någon sån här riktigt spurtkanon, båda två har orienterat tekniskt bra hittills och har ju som det där tekniska utförande som sin styrka, båda två av de här, så det är hugget som stucket vem som är först i mål. Den som stämplar först vid den näst sista kontrollen så har nog ett stort övertag, för det är så pass kort raka här på spurten så man ska komma ganska mycket hårdare bakifrån om man ska lyckas ta sig upp. Ja, får se vem som drar det längre strået. Nu lägger sig då Öberg här och lite har koll på läget. Och vill man vara först av det här i mål nu då får man inte börja bli passiv. Nu måste man våga. Nu måste man som våga. Oho, lämnar lite fast där också Öberg. Man måste våga köra på. Man har den stora branten som kommer framför en där till vänster. Man får inte börja köra på safe nu, utan nu måste man våga satsa för att vinna. Ja, allt för mycket ska man inte heller dra av på takten, för Tove Alexandersson kommer ju där bakom, men också hon brukar ju nog löpa till slut hon. Fast det nu är ganska stor marginal till henne. Helt på andra sidan den här stora branten till vänster ska vi ha då kontrollen, och nu ser det nog ljust ut för Linné då om hon hittar den där. Jag tror det. Ja, men så får den inte riktigt i stämpeln, det lever ännu. Ja, det kommer nog bli en intressant spurtuppgörelse mellan de här två. Men kanske fördel i alla fall OK Linné. Just nu känns det som, det är 20 meter differens mellan de två i det här läget. När de kommer ner för branten, stämplar där och får hon stämplingen att fixa sig, så blir det nog svårt för Maja Nyttinen att hinna ikapp. Ja, så är det nog väldigt fin sista sträcka av Mia Niittynen. Har lyft sig en nivå till, och det blir ju en bra placering för Kalevan Rasti i alla fall, men här blir det OK Linné som tar en ypperlig andra plats efter en fin spurt här av Johanna Öberg. Ja, Linné gör ju det här riktigt bra. Hörde inte till förhandsfavoriterna, men har ju kommit bra under stafetten, och nu andra plats belönas man med efter den här insatsen av Johanna Öberg på ankaretappen, där Kalevan Rasti sedan 3. Kul med finst på prispallen i alla fall. Kalevan Rasti, fjärde i fjol, 3:e år. Kul att de fick ta sig upp på prispallen. Det är att fortsätta jobba och ta sig ännu ett steg eller två nästa år då för deras del. De befäster ju sin position som det bästa finska laget på damsidan för tillfället, Kalevan Rasti. Ja, det gör det.
Sedan ska vi väl ha följande duell sådan här. Ja, det är Alexandersson som kommer ensam förstås först. Det blev aldrig någon riktigt sådär kamp på knivsäggen för hennes del. Hon kom aldrig riktigt, så hon fick kontakt med de här framför och kom ganska lätt förbi både Lahti och Nydalen här tidigare. Så visst plockade hon placeringar, en fin fjärdeplats, men differensen var för stor helt enkelt när hon åkte, eller löpte iväg på ankaretappen. Ja. Göteborg. Men här ser ni, vi ser inte riktigt vad som har hänt, men det bommas hej vilt här bakom. Alltså, till den 18:e kontrollen så stack som sagt nästan hela gänget ut helt totalt fel. Och som ni ser nu då igen så är Lahti och Igtisa ute och snurrar långt till höger, och det där Pan Århus snurrar närmare till vänster, och det var bra kontroll på orienteringen för många ända till det här sista backen, men nu spårade det ut totalt. Minna från Lahti på väg till den 19:e kontrollen där då också på samma sätt som Igtisa. Nydalens Hauske Nordberg gjorde ju bort sig här på den här TV-kontrollen som vi såg tidigare, men sedan har hon hållit sig i skinnet någorlunda, så hon kommer nog att komma som näst, men sedan är det ännu oklart vem som kommer där efter det. Så till segerintervju. Sara, du kom med precis det som du lovade att ta, hemsegern. Hur känns det? Ja, det känns jättebra, det var superkul. Men jag har sprungit och kollat bak hela tiden för jag var så himla nervös. Jag hörde att det var en liten lucka ner. Så jag tänkte att jag skulle försöka fokusera på mitt egna, men det var ändå svårt att inte lyssna lite efter knak bakom mig. Vad var det som var svårt? Ja, det var lurig orientering tycker jag. Ganska diffust ner mot kontrollerna. Men jag försökte att verkligen ta min tid. Vi hade det som plan att vi skulle verkligen liksom ta alla kontroller med ro och göra vår egen orientering, och det tyckte jag att jag höll. På presskonferensen igår så överraskade du alla med att säga att det var en stor dröm för dig att vinna 10 mila. Hur stort är det att vinna Jukola då? Ja, det känns ju som omringningen är ju ännu större än 10 mila. Så att när jag är här så känns det alltid som att men det här är större än 10 mila. Men det är alltid 10 mila som vi snackar om hemma i klubbstugan och så. Men man blir alltid överraskad hur kul det är att springa Jukola eller Venla då. Ja, glada miner där. Här Nydalen i mål på 5:e plats. Och ett lag som tyvärr har stannat helt, eller GPS:en har stannat helt för här uppe i backen, så är tyvärr SK Pohjantähti ovanför den här TV-kontrollen som vi hade, kontroll 17, där de här stora bommarna som vi nyss såg bland lagen bakom började, så där ovanför hade nog hänt någonting för SK Pohjantähti. Tyvärr står hennes GPS totalt stilla och har gjort det ganska länge. Slutar tyvärr snörpligt för deras del. Hoppas inget allvarligt har hänt Kirsi Nurmi i alla fall. Ja täältä löytyy sitten päivän kolmosjoukkue Kalevarasti, mutta Mia Niittynen, kerros nyt ensin, sä kävit niin tiukkaa taistelua tuossa kakkossijasta, että miltä se itsestäsi tuntui? No, musta tuntuu, että mä aloitin aika kovaa ja mulla ei puolessa välissä alkoi tuntua, että mitenhän tää tulee loppuun, mutta vähän kaaduin tuossa mäen päällä ja ei vähän, mutta en mä tiedä, olisiko mulla silti ollut saumaa aika kovaa, se Johanna siitä lähti. Mutta mä suunnistin kyllä tosi hyvin, että siitä nyt ei ole mitään pahaa sanottavaa. Kun me puhuttiin ennakossa, että te olette nyt saanut semmoista naista vastaakin treeniä, niin oliko siitä hyötyä tänään? No oli kyllä, mutta tässä mä kyllä vedin suurimman osa ajasta, että sitä ei noiden miesten kanssa ollut niin paljon harjoiteltu, mutta ihan hyvä. Hei, sanopas nopeasti vielä, minkälainen nelikko teillä oli tänään kasassa? No, aika stabiili kuitenkin, vaikka kaikki ei taida ihan tyytyväisiä olla, mutta ihan hyvä tää oli. Niin, yksi ja taas ylöspäin, eli sieltähän se kohta se kärkisiäkin alkaa tavoitella. Mistä se on vielä kiinni, että se ei vielä tullut? No, reenataan vähän lisää vielä, eikä siinä muualta. Kiitokset, vähän voitte tuulettaa silti.
Nåja, där fick vi se Tampereen Pyrintö kom slutligen som sexa i mål. De andra bommade bort sig där mot slutet. Sedan Pohjan tähti 7 och Lahden suunnistajat 8, så Kirsi Nurmis finish räckte till att föra henne till en 7:e plats i alla fall. Jo, det var tydligen falskt alarm och vackert så. Det är ju nog möjligt att de här GPS:erna hoppar ur sin ficka och så verkar det ju ha hänt för Pohjan Tähtis del, för hennes GPS är fortfarande uppe i backen medan kvinnan är i mål. Så vackert så i alla fall. Här ser vi då Kauppis miss, Lahtis miss, och det bommade ju som sagt hejvilt här på slutet av flera lag, och där kom då Tampereen Pyrintö Harju att smita förbi. Ja, det gäller nog att vara noggrann med kontrollerna ända in i mål. Och så är det ju när man ser andra och dras med och kanske försöker fysiskt ligga på repet och det där, tar de där sista sekunderna som man tjänar, så kanske det går så att ingen orienterar bra överhuvudtaget då sist och slutligen så dras man med varandra. Så det händer ju jättemycket här på slutet och trots allt i den här gruppen bakom, och ingen vidare bra finish för varken Pohjan Tähti och Lahti, men viktigast att alla är lyckliga i mål, eller lyckliga vet jag inte, men att de är i mål hela och icke skadade i alla fall. Här då sen Panorhus som då startar från sista ledet och klämmer sig in bland de 10 främsta. Ja, Anrina Benjaminsen har fått vara lite i ingenmansland här bakom. De tappade ju lite grann där på förra sträckan, på tredje sträckan då också, vilket gjorde att hon aldrig riktigt kom med den här riktiga fighten bland de här lagen som vi hittills har haft i mål. Men en bra upphämtning var det ju nog på första etappen av dem också. Här börjar vi så småningom rikta blickarna mot kvällen och herrarnas Jukola-kavle. Och vad vi har sett här nu damkavlen, så har vi nog en spännande herrkavle att se fram emot också vad beträffar banmästarnas små tricks vad de har kommit på. Ja, som ni kanske har sett här av GPSen här på sista sträckan då framför allt, så har vi ju rört oss på ett ganska så litet område här under Venla-kavlen, och det är väl ingen kärnfysik att räkna ut att det blir betydligt större område i användning då på 10 mila, och banläggarna har fått använda ännu lite fler ur rockärmen där. Det ska bli spännande att se vad som väntar då. Ja, ratta in oss då igen klockan 22.45 och Jukola-starten. Här är nu slutresultaten från damernas Venla. IFK Göteborg 1 för OK Linnea, Kalevan Rastison då bästa finska lag på en 3:e plats. Stora Tuna får nöja sig med 4:e plats i år. Näin tosiaankin saatiin helteinen ja jännittävä Venlojen viesti päätökseen, ja tämä ympärillä levittäytyvä upea Jukolan kylä alkaa virittäytyä kohti tuota pitkää ja taianomaista kesäyötä. Yleisurheilijat ovat lupaavasti aloittaneet tämän kautensa suomalaisittain, ja nyt tuo kausi jatkuu Kuortaneella, kun vuorossa on aivan hetken kuluttua tällä kanavalla Kuortane Games. Kello 23 on luvassa tuo Jukolan odotettu massastartti. Me palaamme tänne Jukolan ja Epoon kylään kello 22.45. Nähdään silloin.